klimatfrågan? Ett stort ansvar och en betydande roll. Så som en enhet som täcker 28 länder i världen. Om de krafter som verkligen nu kommer att försöka bekämpa de här förändringarna som är så uppenbara, då behövs ett starkt EU. Och det är därför som det är så viktigt, tycker jag, att man röstar imorgon, de som inte har gjort det. En bra avslutning. Stort tack för det, säger jag till tidigare utrikesministern och vice generalsekreteraren i FN, Jan Eliasson. Alldeles strax möter ni här i studion centerledaren Annie Lööf. Så häng kvar. Jag har tagit med mig en verklig storlek klitoris. Och jag använder faktiskt den i ett feministiskt tal i EU-parlamentet. Därför att jag har tagit den feministiska kampen där mot de högernationalistiska och konservativa krafterna som vill förminska våra liv, som vill kontrollera våra kroppar, som säger liksom nej till aborträtten, nej till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. För Vänsterpartiet så har vi 10-12 år på oss nu att göra någonting åt klimatet. Och därför är klimaträttvisa, det vill säga att vi fixar Parisavtalet och att vi gör det på ett sätt så att alla kan vara med på omställningen. Så att de som förorenar mest är faktiskt de som ska betala mest. Vi ska sätta tuffare mål, storbolagen ska betala mer, den som flyger mest ska betala mer i flygskatt och vi ska lägga ribban så att vi når Parisavtalets mål. Ni ska skicka mig och flera vänsterpartister till EU-parlamentet därför att ni vill ha en mycket vassare klimatröst. Därför att ni vill ha den allra starkaste motkraften mot högernationalister och mot högerextrema som vill förminska våra liv. Därför att ni vill ha några som står upp för flyktingsolidaritet, för mänskliga rättigheter, för demokrati, för hbtq-personer. Några som aldrig kommer ge sig. Jag har varit där i 5 år. Jag har visat att jag är en väldigt vass röst. Skicka fler vänsterpartister till EU-parlamentet. Ja, då är vi tillbaka i direktsändning. Ni tittar på Expressens och DI-TVs uppesittarkväll. Och jag säger varmt välkommen till Centerpartiets partiledare Annie Lööf. Tack så mycket. Hur trött är du? Men det börjar kännas nu faktiskt. Jag har rest runt över hela landet under snart en månad. Och sista dygnet har jag haft tågturné i Malmö, Göteborg och så avslutade jag här i Stockholm i eftermiddag. Så att nu blir man lite mör i benen faktiskt. Hur tycker du att valrörelsen har varit? Jag tycker den har varit bra. Jag tycker det har funnits ett intresse, ett engagemang. Om man jämför med för 5 år sedan så tycker jag att det är fler som kommer till våra tal och våra möten vid valstugor. Det är fler som är aktiva på sociala medier och nu börjar ställa frågor om vad vi tycker och tänker så att de kan bestämma sig. Så att, ska vi tro på ett högre valdeltagande i år än för 5 år sedan? Ja, men jag har tippat det faktiskt när jag har fått frågorna. Det känns som att vi kommer få ett högre valdeltagande. För jag tror att väldigt många unga människor kommer i högre utsträckning än tidigare går att rösta. Du, Annie Lööf, de senaste dagarna har det handlat en hel del om Sverigedemokraternas Peter Lundgren. Han erkände tidigare i veckan att han tafsat på en partikamrat. Det publicerades en film på YouTube där den här kvinnan sa att det här var överspelat och att han bett om ursäkt. Och Peter Lundgren har själv försökt att spela ner det här. Vad tänker du om den historien, att den tog sån plats i valrörelsen? Men nu känner jag inte till hela historien, men enligt de uppgifter man har fått i media så tycker jag att det är djupt anmärkningsvärt det som har skett. För det första så, den kvinna som larmade om detta, hon ströks från listan och fick lämna både sin plats i parlamentet men också Sverigedemokraterna. Sedan den kvinna som har blivit utsatt för detta ska sitta bredvid förövaren i soffa och spela in en film. Det är också djupt anmärkningsvärt att man ska göra på det sättet. För vad detta handlar om, det är ju sexuellt ofredande. Nu är ju också Peter Lundgren under förundersökning och det är en rättsprocess och den är ju inte färdig. Men bara det att det har påbörjats en förundersökning är ju väldigt allvarligt. Samtidigt som Sverigedemokraterna verkar rycka på axlarna och låta honom fortsätta. Det har också handlat om Lars Adaktusson och om Kristdemokraternas inställning i abortfrågan. Anser du att EU bör få ett större ansvar när det handlar om abortlagar? Nej, men jag tycker att vi ska stå upp för kvinnors rätt i sina egna kroppar. Jag försvarar ju svensk abortlagstiftning och jag tycker att fler länder bör gå åt den riktningen. Och jag ser väldigt
tycker det är väldigt problematiskt att Polen nu vill skärpa sin redan hårda abortlagstiftning. Vi vill inte att vi ska ha en gemensam lagstiftning i Europa på det här, men vi ska tala med klar stämma när man tar resolution i Europaparlamentet till exempel, där vi står upp för jämställdhet, mänskliga fri- och rättigheter, kvinnors rätt till sin egen kropp, rätten till abort, när man gör uttalanden om, som det här var då i Paraguay eller gentemot delstat i USA eller gentemot EU-länder, så måste vi tala med klar stämma. Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor, hon säger ju att Kristdemokraterna står bakom svensk abortlagstiftning. Ska vi inte tro på det beskedet ifrån Ebba Busch Thor? Nej, men de står väl bakom svensk abortlagstiftning, men det är inte det granskningen från Dagens Nyheter har handlat om, utan den har ju handlat om hur Lars Adaktusson har röstat, och han har ju varit ensam om man jämför med de andra svenska Europaparlamentarikerna i att 22 gånger rösta nej i olika resolutioner som har handlat om rätten till abort. Till och med röstat nej till ett slutligt fördömande när en 10-årig flicka skulle få abort efter att hon har blivit våldtagen. Och det har ju blivit väldigt stora konvulsioner av detta, med rätta ska jag säga. Och där har ju också Ebba såväl som Sara Skyttedal varit ute och kritiserat hans agerande i detta. Men när vi tittar på hur man resonerar kring den sociala pelaren och aborträtten, så säger ju Kristdemokraterna att då man inte vill att EU ska arbeta med abortpolitik. Och det är ju ett argument som är rätt och rimligt. Samtidigt så har man ju från Lars Adaktussons sida lagt förslag kring samvetsfrihet kring abort. Så där har man ju ändå lagt då förslag i Europaparlamentet som har handlat om detta. Jag ska här säga till tittarna att Lars Adaktusson var inbjuden till denna sändning. Han tackade ja och skulle komma hit, men för 2 dagar sedan meddelade han att han hade fått förhinder. Han ville inte längre komma hit, och han har inte heller gett några intervjuer de senaste dygnen. Vad tycker du om det, Annie Lööf? Att han inte svarar på journalisternas frågor nu när det här har blivit en så stor fråga eller sak i valrörelsen? Nej, men det här är ju en granskning som media har gjort, och vi utsätts ju alla för granskningar med jämna mellanrum. Jag tycker det är bra att vi har en journalistkår som granskar oss politiker om vi lever upp till det vi lovar våra väljare. Och då är det ju oftast bra i sådana sammanhang att man också finns tillgänglig och svarar på frågor. Vi lämnar det där och ska konstatera att det har spekulerats i att högerpopulistiska och nationalistiska partier kommer att bli stora i det här valet. Kommer att ta en större plats i Europaparlamentet än vad de har gjort tidigare. Vad beror det på? Varför går det så bra för den typen av partier? Innan jag kommer in på det så vill jag också säga att liberala krafter spekuleras också i att gå fram. Och jag tror att vi kan se den här polariseringen i Europa som väldigt tydlig, där då våra mer mittenorienterade liberala krafter förväntas gå fram i det här valet i Europa, men också de högerpopulistiska krafterna. Anledningen till, tror jag, att högerpopulistiska krafter har vuxit sig starkare, det handlar ju i grunden om ett missnöje. Vi ser att Trump har dragit fram i USA, vi ser Marine Le Pen i Frankrike, vi ser Jimmy Åkesson här i Sverige. Ibland så bygger det ju på att väldigt många människor känner sig inte lyssnade på, man känner en frustration. Är det ett befogat missnöje? Jag tror att vi andra inte har fångat upp det i tillräckligt hög utsträckning. Vi har ju gjort det från Centerpartiets sida, för vi var ju tillsammans med Sverigedemokraterna det parti som ökade mest i valet i höstas. Så att vi är ju ett antal partier som kan fånga upp de här stämningarna, oftast på landsbygden där man inte känner sig sedd och hörd. Men fler partier behöver ju ta de här frågorna på största allvar. Men jag vill också säga att en del högerpopulistiska krafter, som de i Ungern, i Polen, i Italien och i Frankrike, det är ju råbarkade högernationalistiska partier. Vi ser hur den österrikiska regeringen nu totalt har kollapsat efter att man har varit beredd att blivit mutad av den ryska regimen. Vi ser i Ungern hur man nu stoltserar med att man vill ta bort den liberala demokratin. Alltså det är förödande politiska krafter som är på frammarsch i Europa, och då behöver vi liberala krafter som står upp och försvarar grundläggande demokratiska principer. Jag talade alldeles nyss med Jan Eliasson om migrationsfrågan och vilket ansvar EU har för att lösa den. Hur anser du att man ska hantera länder som Ungern, Polen och Tjeckien som vägrar ta emot flyktingar? Jag tycker att man ska sätta press ekonomiskt. Varje vecka så får Ungern 850 miljoner kronor.
Det är ohyggligt med pengar varje vecka som svenska skattebetalare också är en del i att betala. Det är EU-pengar som går till Ungern. Ska man ha fortsatt utbetalning för regionalfond och socialfond så ska man ju också leverera på det vi gemensamt har kommit överens om. Och det är ju samma om vilken klubb man än är med i. Man måste skriva under på grundläggande värderingar. Man ska genomföra det man gemensamt har kommit överens om. Annars är det ju helt orimligt att man också får ut pengar ifrån det systemet. För att EU är ju ingen bankomat utan det är ju ett samarbete där vi gemensamt ska ta ansvar. Så du kan lova konkreta förslag från er grupp i Europaparlamentet om att klämma åt de här länderna ekonomiskt? Ja, vi går till val på det. Både i Sverige och vårt liberala parti i Europa. Att vi vill sätta hårt mot hårt. Vi vill att det ska finnas sanktioner mot de länder som dels inte skriver under på mänskliga fri- och rättigheter och de grundläggande i EU-fördragen. Men också om man inte genomför det vi gemensamt har fattat beslut om. Många stora utmaningar väntar inom EU de närmaste åren. Igår fick vi ju beskedet att Storbritanniens premiärminister Theresa May avgår. Men Brexit-processen, den vet vi inte riktigt hur den kommer att sluta. Var det ett klokt besked först av Theresa May att avgå? Jag tror att det var oundvikligt faktiskt. Hon hade ju inte förtroende i sitt eget parti och då är det ju helt omöjligt att fortsätta som partiledare. Samtidigt så kan vi ju se hur hon har försökt under de här 3 åren att hitta en väg ur. För att felet har ju inte varit vilken väg de ska välja utan hennes svårighet har ju varit att man har fått ett Brexit-beslut och att man ska lämna. För att de olika krafterna som finns i Storbritannien, de är ju överens om en sak, man ska lämna. Men man är inte överens om hur. Och hon har ju lagt förslag på förslag på förslag och alla har fallit. Det som oroar mig nu det är ju om efterträdaren väljs på premissen att det ska bli en riktigt hård Brexit. För det skulle skada Storbritannien och brittisk ekonomi. Det skulle skada svensk ekonomi för vår ekonomi är ju väldigt baserad på handel och utbyte där Storbritannien är en väldigt viktig partner. Annie Lööf, häromdagen kunde Expressen berätta om ett strategi-PM som författats av din policychef Magnus Demervall. Han har bland annat listat svagheter i Moderaternas plattform och han skriver att kärnkraften är deras sätt att visa upp sin svaga miljö- och klimatpolitik. Är Moderaterna så dåliga på miljö och klimat? Alltså under alliansregeringen så var det ju en centerpartist som var miljöminister och vi fick ju igenom oerhört många förslag hur vi skulle få mer förnybar energi och vi sänkte utsläppen, vi ställde om fordonsflottan. Och vi är ju den gröna rösten inom allianssamarbetet där vi har drivit på. Det som är intressant nu tycker jag det är ju att se hur man från flera olika partier lyfter fram just kärnkraften när man pratar miljö och klimat och inte många av de andra förslagen. Man skulle kunna prata om grön miljöteknik, hur man ska prissätta utsläpp. Hur man ska satsa på forskning och innovation för mer förnybart. Men istället så väljer man en inhemsk energipolitisk fråga. I vilka energislag vi ska ha om Ringhals 1 och 2 ska vara kvar. Och jag tycker att vi bör ha mer fokus på vad EU ska göra för för miljön och klimatet. Du nämnde allianssamarbetet nu. Hur är din relation med moderatledaren Ulf Kristersson idag? Men den är relativt god ska jag säga. Det är klart att det inte är som för ett år sedan. Och jag hade ju gärna sett honom som statsminister i höstas. Men mandaten räckte ju inte till. Men jag hoppas att vi kommer att göra ett antal gemensamma saker i utskott och i riksdagen under de kommande åren. Men det hänger ju också på vilka vägval som Moderaterna gör framåt. Om de öppnar upp för att förhandla med Sverigedemokraterna då kommer det vara svårt att också förhandla med Centerpartiet. Vi hörde alldeles nyss min kollega Nicole Amiri från Bryssel tala om Greta Thunberg-rörelsen. Igår demonstrerade flera tusen människor i Stockholm. Miljoner människor i världen demonstrerade i hennes namn delvis. Hur betydelsefull har Greta Thunberg varit? Och hur betydelsefull är hon? Det är fantastiskt skulle jag vilja säga. Jag kan inte påminnas om någon svensk som har betytt så pass mycket och kunnat för så många unga människor runt om i världen. Som får miljontals unga människor över hela världen att gå ut i en politisk fråga. Jag är djupt imponerad av hur hon har lyckats. Hur hon har lyckats
få människor att stå upp för något, att brinna för någonting. Och samtidigt gör hon ju det under väldigt hård ton, för hon möter ju så mycket hat och raljanta kommentarer från ett antal missundsamma. Jag är jättestolt över att vara svensk och ha träffat Greta Thunberg, för det arbete som hon gör nu på helt ideell basis är fantastiskt. Jag hade kontakt med Greta Thunberg inför den här sändningen och bjöd in henne till det här programmet. Hon befinner sig just nu i Köpenhamn och kunde därför inte komma, vilket hon beklagade. Borde Greta Thunberg få Alfred Nobels fredspris? Ja, hon är ju faktiskt nominerad, och det är ju också stort tycker jag. Mm. Nej, men jag lägger mig inte i de diskussionerna som norrmännen ska ha här framåt. Men det är otroligt vilka utmärkelser och priser hon har fått under året, och i vilka rum som hon har kommit till och få prata. Så där är man stolt som svensk när vi har sådana unga förmågor som tar ton. Säger alltså Centerpartiets partiledare Annie Lööf i denna uppesitta kväll. Direktsändning är det, och vi sänder i Expressen TV och Dagens Industri. Stort tack för att du kom hit, Annie Lööf. Strax möter ni nya gäster i den här soffan. Då ska vi bland annat prata om opinionsläget inför valet imorgon. Men först ska vi till Studio 4 ska jag säga, för en snabb nyhetsuppdatering. Idag så inträffade en olycka mellan en personbil och en motorcykel i Svedala. Olyckan ska ha skett i korsningen Malmövägen-Tjustorpsvägen. Och den här vägen har stängts av, och en person uppges vara skadad där. Skadeläget är dock fortfarande okänt, men den här personbilen och motorcykeln ska ha bärgats från platsen enligt polisen. Och så blir det sport, för Finland är klara för final i hockey-VM efter seger mot Ryssland med 1-0 i semifinalen. Det finska laget var ju uträknade på förhand men slog ut Sverige i kvarten, och det efter förlängning. Och idag så stod alltså Finland för en ny imponerande insats i mötet med Ryssland. Och nu väntar antingen Kanada eller Tjeckien i finalen. Och så ekonominyheter. En 500 000 ölburkar av märket Stockholm Fine Festival återkallas från Systembolaget, skriver Aftonbladet idag. Anledningen är att det står 50 centiliter istället för 33 centiliter på de små burkarna. Carl Krönlein, vd på familjeföretaget Krönleins, säger till Aftonbladet att det är flera personer som har granskat burkarna, men att man ändå inte har upptäckt det här tryckfelet. En lösning kan bli att det här ölet destrueras. Det rör sig om cirka 165 000 liter öl som då kommer att gå till spillo. En annan möjlighet som företaget tittar på är att märka om de här burkarna. Det var de senaste nyheterna från Expressen.se och DI.se. Och med det så tackar jag för mig. Börsrådet är tillbaka, nu i ny skepnad. Och börsarna bara krackelerade. Det är väldigt bra köpläge. Börsrådet är Dagens Industris populära tv-magasin, där vi varje fredag får träffa några av Sveriges absolut bästa förvaltare. Som ger sina aktietips samtidigt som vi diskuterar lite aktuella teman. Handelskrigen, vad händer med Brexit? Välkomna till Börsrådet. I Daytel. Ja, välkomna tillbaka till Expressens och DI-TVs uppesitta kväll så här bara timmar innan vallokalerna öppnar runt om i Sverige. Vi sänder från Studio 1 på Kungsholmen i Stockholm, och tre nya gäster har tagit plats i soffan. Välkomna hit säger jag till Aftonbladets politiska chefredaktör Anders Lindberg och till liberala debattören Jenny Sonesson, som tidigare arbetat för EU-ministern Birgitta Ohlsson. Den tidigare EU-ministern. Och sen har vi här på högersidan kommunikationsrådgivaren och den tidigare moderata statssekreteraren Ulrika Schenström.
Yes. Varmt välkomna allihop. Tackar. Tackar. Hur ska vi sammanfatta den här valrörelsen? Vad säger ni? Har det varit en märklig valrörelse? Alltså, om det börjar med alla, det, Anders. Ja, alla säger ju att den har varit så dålig med skandaler och sånt där. Jag tycker att den var ganska bra. Jag tycker att det var en ganska tydlig valrörelse. Jag tycker också att det var ganska roligt att det kom liksom på slutet nu. Så granskade man ju faktiskt politiken. Den största skandalen tycker jag i den här valrörelsen. Det tycker inte jag är Sverigedemokraternas skandal. Utan det tycker jag är Lars Adaktussons röstande i abortfrågan. Och det intressanta är att den handlar faktiskt om politik. Mm. Alltså man har gått igenom och tittat hur en person har röstat. Och så utifrån det har man liksom faktiskt ändrat hela spelplanen. Så att vi har en Lars Adaktusson-effekt som jag tror att Moderaterna är ganska glada för just nu. Men, och det är ju en politisk skandal. Det är inte liksom något, ja, det är inget annat. Och det tycker jag är lite intressant. Ulrika Schenström. Nej, men alltså jag håller helt med. Det här är nog väldigt bra för Moderaterna. Så är det ju. Men om man ska säga någonting generellt om den här valrörelsen så tycker jag ändå att det har varit väldigt mycket fokus från partierna att fokusera på andra partier och inte sig själva. Jag tycker det att inte ta det här, den här valrörelsen riktigt på allvar. Fler bra reformer borde kunna ha lagts fram och inte så mycket fokus på varandra hela tiden. Att ta pressträffar om varandra och så vidare. Det är många som har haft det under den här tiden, så det är inte bara någon. Men jag skulle nog ha sett lite mer reformer, lite mer innehåll. Jenny Sonsson. Jag tycker har varit väldigt positivt i den här valrörelsen. Det är att media har verkligen skött sig. Det har varit många bra debatter. Alltså Expressen anordnar och DI anordnar den här uppesittarkvällen om valet. Så jag tycker att en eloge till media som har verkligen bevakat det här valet. Att det har varit så väldigt många olika typer av granskningar och olika tillfällen liksom att syna kandidaterna. Sen är det ju en annorlunda valrörelse på det sättet att det är inget parti som förespråkar EU-träde. Så har det ju alltid varit tidigare att vi har haft SD och Vänsterpartiet och tidigare Miljöpartiet. Och det har vi inte. Så att förut har det ju ofta varit nästan liksom en folkomröstning. Ska vi vara med EU eller inte med EU? Men den frågan har ju inte varit med. För nu är EU på något sätt en självklarhet. Till och med Sverigedemokraterna vill ju. Man kan ju säga att det beror ju naturligtvis på att Brexit-frågan har varit så dominerande. Självklart. Så att de kan ju inte stå där och tycka samma sak. Men det är lite roligt att Theresa May löser liksom EU-frågan efter 25 år av trauma i Sverige. Så reder liksom hon ut det här. Nu vågar ingen tycka det. Och det är lite, det är ju intressant. Hur kommer det att gå imorgon då, Ulrika Schenström? Nej, men alltså som vi sa tidigare så tror jag det kommer, man har ju nästan undervärderat Moderaterna i väldigt stor utsträckning här, tror jag, har haft väldigt låga siffror. Jag tror att de kommer gå upp något. Jag tror det. På grund av Kristdemokraterna och det här Lars Adaktusson. Jag tror att de som kanske var på väg över till KD nu känner någon slags rädsla för att kanske ändå inte ta det där valet från Moderaterna till KD. Alltså jag tror ju tyvärr att Lars Adaktusson-effekten kommer ju också stärka Ulf Kristersson. Så att det kommer ju få en inrikespolitisk effekt. Det hade det fått oavsett vilket. Alltså hade Moderaterna gjort ett jättedåligt val, då hade Kristersson fått problem. Nu kommer han snarare att liksom stärkas. Och nästa vecka så har vi ju en förtroendeomröstning i riksdagen till exempel om Annika Strandhäll och sådär. Så att det här kommer att påverka svensk inrikespolitik på ett sätt som ett EU-val normalt sett inte gör. Och det är bara trams av Kristdemokraterna att säga att abort inte är en EU-fråga. Det är ingen, inte ens RFSU vill ha en gemensam abortlag. Men abort är, det är folkhälsopolitik, det sexuella och reproduktiva rättigheter och sånt kan EU ha en åsikt om. Ja. Precis som man har om cancer eller barnfetma eller rökning eller något så vidare. Så att de har inte klarat det här bra, Kristdemokraterna, och de förtjänar den här granskningen. Och jag tror att de verkligen inte var beredda på att det skulle bli så här. Jag tycker att de har verkligen varit väldigt entusiastiska och så. Och det har varit väldigt deppigt i moderatleden. Så att bara två dagar innan så bara händer det här. Och det konstiga tycker jag är så här att varför, om de nu står upp för aborträtten, varför har man inte hållit Lars Adaktusson i stramare tyglar? Han har ju hållit på. Men de står inte upp för aborträtten. Nej, men han har haft frikort. Och jag kommer ihåg, jag skrev debattartiklar om det här tidigare. Samma sak var det med Alf Svensson innan Lars Adaktusson. Han hade också frikort att rösta emot aborträtten. Han kanske egentligen skulle ha sagt någonting. Ja. Men det är också så att de säger så här, de står bakom abortlagstiftningen, men de vill ha samvetsfrihet. Mm. Som inte är att stå bakom abortlagstiftningen. Det hänger inte ihop. Nej. Och Sara Skytterall trasslar ju in sig
i Aftonbladets debatt som ju var i veckan också här. Hon trasslar ju in sig fullständigt i detta och slutar med att säga att ja, men det är så ovärdigt och det är så hemskt att de blir granskade överhuvudtaget. Och det är klart att när de främsta politikerna framställer sig som offer, då blir det ju liksom... Och samtidigt ja, ska man då profilera sig som ett feministiskt borgerligt alternativ. Helt det hänger liksom inte ihop. Men detta kommer ju också göra, tror jag, att Sverigedemokraterna kan behålla mer, eftersom det ändå riskerade att vara många som kunde ha gått i KD. Så att det kan få fler konsekvenser än jag tror att man trodde bara för en vecka sedan. Jag ska konstatera här då för er som följer denna sändning att Lars Adaktusson, han var alltså inbjuden till det här programmet för att svara på frågor. Han hade först tackat ja, valde för 2 dagar sedan att dra sig ur den här debatten och alla andra, och han har inte svarat på några frågor egentligen. Och det är ju jättekonstigt när man är journalist själv, att man inte kan... Fast det kanske är just därför. Ja. Han vet vilka frågor... Hur menar du då? Ja, exakt. Vad menar jag då? Fast det, han kan ju inte trassla sig ur det. Alltså det här är offentliga dokument hur han har röstat. Och du kommer inte undan det. Utan det är ju, och Kristdemokraterna har ju inte kunnat försvara det här överhuvudtaget sen det här avslöjandet. Så att det är ju lite lustigt det här. Vi ska lämna Kristdemokraterna där Sara Skyttedal, hon kommer hit för att möta Alice Bah Kuhnke senare ikväll. Och jag är helt säker på att abortfrågan på ett eller annat sätt kommer att nämnas igen då. Liberalerna nu då, hur kommer det att gå för Karin Karlsbro, Jenny Sonesson? De kommer med Liberalerna, detta sorgebarn får jag säga faktiskt. Gamla parti. Ja, det mest EU-vänliga partiet som hade 3 mandat och sen har de minskat till 2 mandat. De skulle vara mycket glada om de behåller 1 mandat och klarar den här 4%-spärren. Man har gjort 2 stora kardinalfel, anser jag, i den här kampanjen. Dels har man ju då kastat ut Cecilia Wikström. Jag tycker man borde ha behållit Cecilia Wikström. Jag har själv varit kritisk till hennes sidouppdrag, men hon har varit helt transparent med att hon haft de här välbetalda sidouppdragen. Och valberedningen har vetat om det. Jan Björklund har gratulerat henne. Jag tycker det var fel av dem att göra sig av med henne och sen lyfta in nummer 5 på listan då, som är en väldigt okänd person. Så det är det första felet man har gjort. Man petade också Allan Widman från plats 2 till plats 4, och det tror jag han har gjort honom rejält sur, så han ville ju inte ta första platsen. Och sen det andra felet man har gjort är nu att man försöker profilera sig i klimatfrågan, för det är en hjärtefråga för Karin Karlsbro, men det är ingen som associerar Liberalerna med klimatpolitik, och man har väldigt hård konkurrens dels från Miljöpartiet men sen även då närliggande stenhård kritik. Centerpartiet då som också sitter i liberala gruppen, så att en okänd kandidat och en fråga som ingen associerar. Fast små partier brukar har väldigt enkelt att mobilisera just därför att man är så vill så gärna ändå komma in. Men de kommer ändå tappa 1 mandat. Men det är ju, alltså, Liberalerna har ju bedrivit någon slags Kalla Anka-kampanj som bara består av att man har sagt ja. Jag fattar ju någonstans att man är för allting som har med EU att göra, och jag tycker också EU är jättebra, men jag begriper inte vem de ska tilltala med kampanjen. Och någonstans den typen av... men det är någon slags mobiliseringsval av detta lilla mikroskopiska parti som bråkar jättemycket internt. Och varje gång man hör någon från Liberalerna prata om sitt parti så får man ju intryck av att det skulle vara hur många människor som helst. Men det är ju liksom, det är en liten grupp människor som allihopa sticker knivar i ryggen på varandra. Liksom. Ja, men det är som alla andra partier också. Men de är mycket mindre. Om vi ska vara lite ärliga här, så har ju i början på den här valrörelsen varit väldigt mörk och problem med EU och KD-kampanjen make it lagom igen och du vet sådana där saker. Så jag tror ändå att många kan gå omkring och tycka att äntligen finns det i alla fall någon som vill någonting, eller åtminstone tycker om EU. Jo, det är sant. Och det finns väldigt många moderater som tycker väldigt mycket om EU till exempel, så att vi ska ändå inte helt... men den här entusiasmen, för den här frustande entusiasmen kan ju faktiskt smitta, men de kommer förlora ett mandat i alla fall med all sannolikhet. Anders Lindberg. De kommer göra det. Anders Lindberg, varför är det viktigt att gå och rösta imorgon? Alltså jag tycker det är viktigt att gå och rösta, därför att det avgör ju så oerhört mycket av politiken i Sverige. Ungefär 40% av alla lagar i Sverige bestäms i EU. Och EU är ett tvåkammarsystem. Europaparlamentet är det ena, regeringen är det andra. Och det innebär att vill man ha inflytande över den där 37% av lagar, regler i Sverige som reglerar vår vardag, måste man gå och rösta. Sen är ju klimatfrågan den stora frågan. Och någonstans, det är liksom den frågan som i fredags fick hur många som helst tog ut och demonstrera i Stockholm. Den avgörs på Europanivå i väldigt hög utsträckning. Vi kan inte i Sverige reglera det själva. Vi måste göra det tillsammans. Så att, vill man påverka Europafrågan, vill man påverka
klimatet, vill man ha inflytande i de här lagarna i Sverige, ja då måste man gå och rösta. Jenny Sonesson, har du fler argument? Ja, nej men alltså EU har ju jättestort inflytande just på vår lagstiftning och det är ju väldigt viktigt vilka som sitter där, vilka som representerar oss. Och det är väldigt tråkigt, nu berömde jag media tidigare, men det är väldigt tråkigt att det är så många redaktioner som har gjort sig av med sina fasta korrar nere i Bryssel. För man skulle behöva granska de här Europaparlamentarikerna mer och det finns också ett pedagogiskt demokratiskt ansvar att lyfta fram vad Europaparlamentarikerna gör. Ulrika Schenström, du får också uppmana våra tittare. Jag kan inte tillägga så otroligt mycket mer än det som redan har sagts. Men jag tycker att man ska ta sin medborgerliga skyldighet och rättighet att gå och rösta och inte strunta i det. Vi ska tillbaka till Bryssel nu. Min kollega Nicole Amiri står i närheten av Europaparlamentet. Stämningen i Bryssel så här timmarna innan vallokalerna öppnar. Stämningen är ganska bra skulle jag vilja säga. Man har en jazzfestival bara några meter ifrån Europaparlamentet. Så det är ganska så festligt här vid Europakvarteren. Folk jag har pratat med säger att det här valet är oerhört viktigt. Att man vill att politikerna ska ta alla frågor på allvar. Och främst då klimat och migration. Och här vid Europaparlamentet så kommer det att bli en stor, stor tillställning. 1300 journalister är akkrediterade till Europaparlamentet. Aldrig någonsin har intresset varit så stort för ett Europa, ett EU-val. Vi tappade Nicole Amiri där. Tror jag tyvärr, men vi ska tillbaka till henne senare. Här i studion har jag tre gäster. Jazzfestival i Bryssel, ska man tro att Jean-Claude Juncker står på bordet någonstans? Ja, på det kan man nog tro. Med ett champagneglas i handen. EU-kommissionens avgående ordförande. Det är skönt för honom äntligen. Eller hur? Eller hur? Mm. Och för oss också kanske. Ja, kanske. Mm. Jag säger stort tack till er för att ni gästade Expressens och Dagens Industris uppesittarkväll ikväll. Vi är alldeles strax tillbaka. Grillen som jag har valt är en gris. Jag har tagit fram den med partiets logga. Som en påminnelse om jobbet kring djurskyddsfrågor, kring antibiotikaresistens och så vidare som jag håller på med under 5 år i Europaparlamentet. Det absolut viktigaste är att vi får ordning på klimatpolitiken. Tiden håller på att rinna ut och det är nästa mandatperiod som blir oerhört avgörande för att vi ska kunna få saker gjorda. Man ska skicka mig till EU därför att jag har visat under 5 år att jag kan leverera på politiken. Jag tar uppdraget väldigt seriöst och försöker alltid vara närvarande i förhandlingarna. Jag har fått väldigt mycket uträttat och nu längtar jag efter 5 år till där jag kan använda den erfarenhet jag har men också med all energi och kraft som jag fortfarande har kvar för att jobba för klimatfrågorna, ta värderingsfighten kring Europa, se till att vi har sund och säker mat och djur som har det väldigt bra i hela Europa. Jag valde att ta med mig en Europaflagga. Jag tillhör ju Liberalerna som är Sveriges Europavänligaste parti. Så det kändes rätt och bra för mig. Jo, jag valde den här platsen för att den här blåser det och vi är nära vattnet. Och idag så upplever vi ju en stormig tid inom EU. EU hotas av Brexit och de som vill riva ner samarbetet. Och då står vi liberaler fast i att försvara EU. Den enskilt viktigaste EU-frågan för mig är att jobba för att fördjupa samarbetet för ett starkt EU för att kunna lösa gemensamma problem. För att kunna rädda klimatet, bekämpa brottslighet och stärka EU så att vi blir mer konkurrenskraftiga. Jag är Sveriges Europavänligaste kandidat till Europaparlamentsvalet och jag vill vara en konstruktiv kraft i Bryssel. Jag vill jobba för att rädda klimatet, för att bekämpa brottslighet och fördjupa EU-samarbetet i en tid som präglas av stora utmaningar. Vi ska ha höga ambitioner. Lagom duger inte 2019.
Ja, då är vi tillbaka i direktsändning ifrån Studio 1 och jag hälsar två nya gäster välkomna till soffan. Jag säger välkommen till Katarina Areskog Mascarenhas, chef för EU-kommissionen i Sverige, och till Marcus Bornekamp, chef för Europaparlamentets kontor i Stockholm. Tack. Välkomna båda två. Ja, vi ska ägna oss åt folkbildning en stund nu, tänkte jag. Marcus, du har sagt att det här valet är lika viktigt som när vi väljer till kommun, landsting och riksdag. Varför då? Dels säger jag det därför att mellan en tredjedel och hälften av de beslut som fattas av en genomsnittlig kommunfullmäktige, regionfullmäktige eller faktiskt vår egen riksdag emanerar eller på något sätt kommer från EU-nivån. Men den andra anledningen till att det här valet är viktigt och kanske det viktigaste EU-valet någonsin, det är att vi står inför en helt annan framtid än vi gjort vid de tidigare valen. Vi menar att till och med vår demokrati är utsatt för hot och påfrestningar som vi inte har haft tidigare. Och därför är det särskilt viktigt att alla går och röstar. I förra valet 2014 då röstade 51% av svenskarna. Ska vi tro på ett högre valdeltagande den här gången? Undersökningarna pekar på det. Det har varierat lite grann, men det har varit siffror på runt 60% och på även högre. Och vi ser ju också att förtidsröstningen är där det är fler som röstar än tidigare. Så att det vore väl utmärkt om det blev ett ännu högre valdeltagande. Vi ska försöka klara ut nu då vem som gör vad i EU. Katarina, om vi börjar med EU-kommissionen. Vad gör ni egentligen? Ja, det är vi som lägger fram förslagen då. För att någonting överhuvudtaget ska hända så måste vi lägga fram ett förslag. Men det betyder inte att något händer. Vi kan lägga fram jättemånga förslag, men om inte Europaparlamentet och medlemsländerna säger ja till de här förslagen så blir det ingenting. Så det krävs liksom en triangel. Vi lägger förslag, de andra två institutionerna ändrar, modifierar och förhoppningsvis säger okej i slutfasen. Vi nämnde alldeles nyss kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker. Mm. En ny kommission ska ju tillträda. Mm. När har vi den på plats? Ja, det är lite osäkert och det beror ju just på att vi förmodligen ser en mer fragmenterad Europaparlament framöver. Det har ju varit så traditionellt att socialister och de konservativa EPP har haft majoritet. Och då har de ganska lätt kunnat enas om en kommissionsordförande. Där direkt så att säga att de kommer överens om kommissionsordförande och kanske några andra också i ett paket. Och då har det gått ganska snabbt. Men nu är det fler partigrupper och förmodligen behöver åtminstone tre partigrupper enas om detta. Så bästa scenariot är juli då, så säger Europaparlamentet okej efter att stats- och regeringscheferna har nominerat en kommissionsordförande. Sen ska han utse sina kollegor i kommissionen. De ska på hearing i Europaparlamentet, kan också ta jättelång tid. Men 1 november, så om allt går på räls, så har vi en ny kommissionsordförande och kommission på plats. Men det kan alltså dröja, det har hänt förut också, det kan vara början på nästa år. Marcus Bornekamp, Europaparlamentet, där sitter det 751 ledamöter, av dem är 20 svenska. Men vad har de att säga till om egentligen? Europaparlamentet är ju medbeslutande, säger vi, tillsammans med medlemsstaternas regeringar, som Katarina nämnde, i stort sett all lagstiftning som avgörs på EU-nivå. Så att Europaparlamentet har lika mycket att säga till om som medlemsstaterna. Det är ganska mycket. Men de här 20 svenska, de är beroende av sina partigrupper egentligen? De är beroende av sina partigrupper. Jag tror det är lite för begränsat att se att vi väljer in 20 svenska. För oavsett hur vi går och röstar imorgon så vet vi att det blir 20 svenskar. Men det intressanta är ju hur ser den konstellationen av svenskar ut? Är den mer blå, gul, grön, röd eller någonting annat? Och där är det viktigt tillsammans med de övriga som väljs in från resten av Europa. Om det blir många, vad vet jag, till exempel som EPP-gruppen eller i den socialistiska gruppen. Eller om det är många från andra partier. Och det är det som avgör, snarare än att det råkar vara just 20 svenskar. Så hur mycket de 20 svenskarna påverkar beror väldigt mycket också på vilka de är. Vi har ju Europeiska rådet också. Mm. Europeiska rådet som ju består av stats- och regeringschefer. Vad gör Europeiska rådet? Ja, man säger att deras roll är egentligen att ge riktlinjer eller vägledning till ministerrådet som sen ju träffas i alla möjliga olika konstellationer. Det kan ju vara miljöministrar eller försvarsministrar eller utrikesministrar. Men de är väldigt viktiga, de här riktlinjerna. Så de träffas ju allt mer många gånger om året faktiskt. Från början var det 2-3, nu är det
6, 7, 8 gånger om året och sen får så att säga övriga institutioner leverera på de slutsatser som de lägger fast. Tillbaka till EU-parlamentet då. Vad är det för människor som sitter i Europaparlamentet? Vi känner ju till de som kandiderar här i Sverige, men i övrigt? Det går inte att säga att det är någon speciell sorts människa som sitter i Europaparlamentet. Det är de ledamöter som har fått folkets stöd helt enkelt, som har kandiderat och blivit valda. Och det bör ju vara en blandning, en genomsnittlig blandning. Men det finns en del tidigare premiärministrar och presidenter som tar plats i Europaparlamentet. Det gör det absolut. Det finns dels de som börjar sin karriär i Europaparlamentet och sen i allt större utsträckning går vidare till en nationell karriär. Och det finns också de som har haft en nationell karriär och går vidare till en europeisk karriär. Och så finns det de som är helt okända från början. Så det är en blandning. Katarina, en viktig fråga nu då. Vilka är de största missförstånden som vi svenskar har om EU? Jag tror det viktigaste missförståndet är, man hör ofta, men det är EU som har bestämt. Som om det är någon anonym samling av personer som vi inte har någonting att göra med som har bestämt ofta då något tokigt, tycker man. Men det är ju inte så, utan Sverige är ju alltid med och fattar det här beslutet. Och det här beslutet, det är en minister då ofta som är med i ministerrådet som innan det sen går vidare till Europaparlamentet har varit med om det på miljöområdet, en klimatlagstiftning. Då har den svenska miljöministern varit med och beslutat om detta. Och sen är det svenska Europaparlamentariker som säger okej till det här. Så att det är inte EU som har beslutat, utan det är Sverige som en medlem av EU har varit med och beslutat någonting. Det tror jag är jätteviktigt. Marcus Bornekamp, har du några så här missförstånd som du möter här på hemmaplan? Nej, men det är väl en variant på samma missförstånd. Vi brukar säga att EU är en ny nivå i svensk lagstiftning sedan 1995. Har vi svårt att få in det? Eller? Ja, det har vi svårt att få in. För vi vill gärna säga att EU har bestämt. Men vem är då denna EU? Ja, det är ju just det som Katarina beskriver. Mm. Så att EU är en nivå snarare än ett hus av glas och betong som fattar beslut. Utan det spelar roll vilka människor vi låter gå in i det här huset för hur besluten blir. Så att jag skulle säga att det är ett vanligt missförstånd. Mm. Och det andra vanliga missförståndet är väl att Europaparlamentet inte har någonting att säga till om. Och det var ju sant för väldigt många år sedan, men idag är det helt felaktigt. Så våra ledamöter och de du kommer att intervjua senare, de kommer att forma lagstiftning som påverkar dig och mig som lever i Sverige i vår vardag. I vårt kylskåp, i naturen, var som helst. Det spelar stor roll vem vi väljer in i parlamentet. Ja, det spelar absolut stor roll. Besluten blir naturligtvis annorlunda beroende på hur den här parlamentet är sammansatt. Nu i valrörelsen här i Sverige har det handlat en del om EU-avgiften, alltså de pengar som Sverige betalar in till EU-systemet. Och det är väl egentligen bara Liberalerna som har argumenterat för att vi borde acceptera en högre avgift. Men Katarina, du föreslår en ökning av utgifterna. Mm. Hur tänker du då? Ja, det är ju inte jag, utan det är EU-kommissionen i sin helhet. Men det är ju egentligen av två skäl. Dels att Storbritannien lämnar. Då blir det ett hål i inkomstflödet in till EUs budget. Och sen så är det att vi har många nya stora utmaningar. Om det gäller säkerhet eller det gäller alltså, åtgärder mot terrorism. Eller det gäller gränskontroll där vi bygger upp en ny styrka. Cyberhot och så vidare. Så att det behövs också mer pengar. Och vi får väldigt mycket, tycker jag då, för de här pengarna. Väldigt bra utväxling på dem. Marcus Bornekamp, ditt viktigaste argument till den som tvekar om han eller hon ska gå och rösta imorgon. Varför är det viktigt att gå och rösta i det här valet? Förutom alla de argument som vi redan har nämnt om att Europaparlamentet är alltså medbeslutande och kontrollerar EU-kommissionen och kontrollerar ministrarna i ministerrådet, så menar vi att om inte du röstar så gör ju någon annan det. Och då är det någon annan som bestämmer åt dig. Mm. Katarina, har du ett sista argument också? Ja, nej, men det är ju många jätteviktiga frågor som nationalstaten inte längre klarar av att effektivt besluta om. Klimatet är ju en sådan, migrationen en annan, gränsöverskridande brottslighet. Det finns så väldigt många frågor som om EU inte fanns så skulle vi få uppfinna det igen för att effektivt kunna lösa de här. Så att vill man ha en påverkan på de här stora viktiga frågorna, i vilken riktning ska vi besluta och hantera de här, då ska man definitivt gå och rösta. Annars blir det som Marco säger, då är det någon annan som bestämmer. Mm. Mer information om hur det fungerar i EU, det hittar ni naturligtvis på
Europaparlamentets och EU-kommissionens hemsidor. Precis. Vi uppmanar er att ta del av informationen där. Och framförallt, gå och rösta imorgon om ni inte redan har gjort det. Nu säger jag stort tack till mina gäster här i studion. Vi är alldeles strax tillbaka. Då blir det debatt. Kvällens första, en av många. Då möts Centerpartiets Fredrik Federley och Vänsterpartiets toppkandidat Malin Björk. Men först ska vi få en nyhetsuppdatering ifrån Studio 4. Ja, det stämmer, Niklas. Och vi ska börja med att berätta om att en mopedbil har voltat efter en olycka med en personbil på Riksväg 70 vid Hedemora. Två personer har förts till sjukhus. Skadeläget är fortfarande oklart. Och den här olyckan har orsakat totalstopp i trafiken på den här platsen, rapporterar Dalarnas tidningar. Larmet kom in vid 17.45 ikväll och både polis, ambulans och räddningstjänst har skickats till platsen. Och Finland är klara för final i hockey-VM efter en seger mot Ryssland med 1-0 idag. Det finska laget var ju uträknade på förhand men slog ut Sverige i kvarten efter förlängning. Och idag så stod Finland alltså för ytterligare en framgång när man då slog Ryssland. Och nu väntar antingen Kanada eller Tjeckien i finalen. Och så DIs senaste nyheter då. En 500 000 ölburkar av märket Stockholm Fine Festival återkallas från Systembolaget, det skriver Aftonbladet. Anledningen är att det står 50 centiliter istället för 33 centiliter på de små burkarna. Det här är alltså ett tryckfel som ska ha passerat flera personer utan att ha upptäckts. En lösning på det här, det kan bli att man tvingas hälla ut de här omkring 165 000 litrarna öl. Det kan också bli så att man försöker hitta en lösning på att märka om de här ölburkarna. Det var senaste nytt från Expressen och DI. Söndagen den 26 maj är det dags för EU-val. Och är du osäker på vad du ska rösta på så kan Expressens valkompass hjälpa dig. Valkompassen är snabb och enkel och hjälper dig att jämföra dina åsikter med partiernas. Gör Expressens valkompass nu på expressen.se/valkompass. Varmt välkomna till Börsmorgon. Förväntningar för Q3 ligger lite för högt. Vad var det som fick börsen att botta? Agneta, du vågade sticka ut hakan i tidningen och peka ut några bolag. Börsen brukar gå dit vinsterna går. Andrea Chemanka för DTV i Silicon Valley. Och ett nytt renodlat lastbilsbolag på börserna. Har priset stigit med 2%? En avgörande framtidsfråga, inte bara för miljön, utan också för näringslivet. I nya programmet Hållbarhet i DTV får du träffa näringslivstoppar som ger sin syn på utmaningarna och möjligheterna. En stor del av framtiden är ju just att mycket plast kan ersättas med papper rakt av. De goda nyheterna är att konsumenten idag är mer informerade än någonsin har varit tidigare om hur produkten verkligen fungerar. Dessutom så får du följa med runt om i landet på spännande reportage. Missa inte DTV Hållbarhet med mig, Alexandra Lettefors. Ja, vi har förflyttat oss till Studio 3 nu här på Kungsholmen i Stockholm. Det har blivit dags för kvällens första debatt. Varmt välkomna säger jag till Centerpartiets toppkandidat Fredrik Federley. Tack så mycket. Och till Vänsterpartiets toppkandidat Malin Björk. Hej. Hej. Ja, debatten den är enkel. Ni ska få peka på er motståndares politik och ni ska få berätta om er egen politik förstås. Fredrik Federley, vi börjar med dig. Vad är det sämsta med Malin Björks EU-politik? Det sämsta med Malin Björks EU-politik är att hon inte får ekonomin att hänga ihop och att hon är för fientligt inställd till marknaden och till industrin och företagandet i Europa.
Det är mycket av det som hon vill göra i de sociala projekten, det ska vi lösa hemma i Sverige, inte på europeisk nivå. För att EU är ett samarbete byggt på värderingar, men som har huvudfokuset på marknaden. Och att försöka göra EU till en stat vore helt fel. Därför ska vi ha socialpolitiken hemma, men jobba än mer med marknaden i Europa. Malin Björk, du får inte ihop ekonomin, säger Fredrik Federley. Vad svarar du? Nej, men så här är det att Fredrik Federley och hans grupp är ju de som står allra närmst storföretagen och storföretagens Europa. Så det är klart att vi står väldigt långt ifrån varandra där. Och vi ser ju att politiken och ekonomin måste gå hand i hand för ett Europa där man ser till människors livsvillkor och till klimatet mer än vad man gör idag. Vad säger du om hans politik då och Centerpartiets politik i EU? Ja, men det är ganska roligt, för att det som jag tycker är Centerpartiets svagaste punkt är just det här att man sätter storföretagen först, man sätter marknaden först, och man har svårt att se att vi behöver faktiskt kunna ta i med hårdhandskarna mot de här stora klimatbovarna för att fixa klimatet, men också för jämlikheten i Europa, för det drar isär och vi kommer inte klara klimatomställningen heller om vi inte får ihop en ökad liksom, fokus på jämlikhet i Europa. Att reglera klimatet, till exempel att göra det dyrare för att släppa ut koldioxid, det ska vi definitivt göra gemensamt i Europa. Men vi ska inte göra det svårare att vara företagsam, för att vi måste komma ihåg var pengarna kommer ifrån som vi använder i det offentliga, i vår välfärd i Sverige. Och det handlar i grund och botten om företagen. Det är ryggraden i den svenska ekonomin. Det är fortfarande stålet, det är fortfarande gruvorna, det är fortfarande skogen och jordbruket som är näringen tillsammans med många små och medelstora företag. Gör vi det omöjligt för dem att finnas, då har vi heller ingen välfärd i Sverige. Fast vi gör det inte omöjligt. Däremot så är det ju faktiskt så att rikedomen den skapas ju genom vårt gemensamma arbete. Och det stora problemet är snarare idag att vi fördelar inte den. Så till exempel i Sverige så äger ju tre män, mer än hälften av Sveriges befolkning. Likadant ser det ut ute i Europa. Det där vill vi ändra på i Vänsterpartiet. Men det är ju ingenting som EU kommer att göra. Än som Vänsterpartiet hade egen majoritet i plenum i Europaparlamentet. Därför att vi kommer inte ägna oss åt inkomstfördelning. Och är det Malin föreslår, då är du livrädd. För då har du blivit en välfärdsstat. Nej, men däremot, vi har nog liknande inställning vad det gäller att begränsa EUs överstatlighet. Men däremot så för EU en ekonomisk politik som systematiskt sätter storföretagens vinstintressen över klimatet, och det är oerhört allvarligt med de utmaningar vi står inför, och även människors livsvillkor. Och vi har sett att därför är EU medskyldig till att det drar isär och att klyftorna ökar. Det måste vi sätta stopp för också om vi ska klara klimatomställningen. Jämlika samhällen är framtiden. Nu tycker jag att Malin blandar korten ganska friskt här. Dels har vi sociala frågorna, de ska hållas hemma i Sverige. Sen har vi företagarfrågorna. Där ska vi se till att det är så enkelt som möjligt att vara företagare, starta växande företag så att fler får jobb, så att vi får in mer skatteintäkter ifrån jobben. Men omfördelningspolitiken ska vi hålla långt därifrån. Sen har vi ytterligare en fjärde aspekt i det som Malin pratar om, och det är ju klimatpolitiken. Den ska vi reglera. Eftersom vi tänker inte låta de här stora utsläpparna på den europeiska marknaden komma undan, utan de ska betala sina konsekvenser. Flyget ska in där, båttransporterna ska in där. Flyget ska ha en ökad faktor på att köpa sina utsläppsrätter för att man har höghöjdseffekter och så vidare. Men Malin har ju en tydlig vänsterretorik i detta. Företagen är ont, vi har en tydlig vänsterpolitik, och den innebär faktiskt att man fördelar rikedomen bättre. Man fördelar och man siktar på ökad jämlikhet. För om man inte ser de problemen idag, om man inte ser problemen med företagens friheter att sälja och köpa som får gå före schyssta arbetsvillkor, och där står vi också olika. Vi i Vänsterpartiet har systematiskt arbetat för schyssta arbetsvillkor medan ni faktiskt har arbetat mot det. Vi står på olika politiska ställningstaganden, men nu har det i alla fall tydligt att vi har två helt olika politiska Ni har ju båda nu varit inne en hel del på klimatpolitiken. Vem av er har den bästa klimatpolitiken? Ja, det är vi. Nej. Lägg fram argumenten nu för tittarna som ännu inte har bestämt sig. Vad vill ni göra för att förbättra miljön? Nej, men dels är det så här att Vänsterpartiet har rankat som det bästa svenska partiet när det gäller klimatpolitiken. Och de tittar på hur man röstar, hur man agerar, och deras ribba är Parisavtalet. Och det, vilka var det som rankade? Det är den internationella Climate Action Network heter de. Jag kan rekommendera att gå in och läsa deras granskningar. Kan kallas de. Och
Vad det gäller är att Parisavtalet är dit vi ska sikta. Så när det blir målkonflikter, då måste man faktiskt välja klimatet. Sen har vi också en politik för klimaträttvis, så att omställningen måste vara jämlik. Därför att annars så får man sådana reaktioner som Macron har fått i Frankrike. Det vill säga att de som förorenar och förstör klimatet mest är de som ska bidra mest. Man måste våga sätta emot de här stora klimatbovarna. Det är Vänsterpartiets politik. Hur ser du på risken för att vi får gula västar även i Sverige? Nej, det tror jag inte vi får, därför att vi har redan sedan 80-talet brutit isär kopplingen mellan ökade koldioxidutsläpp och ökad ekonomisk tillväxt. Vi har fler som jobbar idag än tidigare, samtidigt har vi lägre utsläpp. Ja, nu med Miljöpartiet i regeringen så ökar utsläppen, men annars har vi minskat koldioxidutsläppen under flera årtionden och ändå haft en stadig ekonomisk tillväxt. Och det är det som man inte riktigt har klarat av att bevisa i Frankrike. Och egentligen handlar inte det om klimatpolitiken per se, utan vad det har handlat om är att Frankrike, precis som Sverige, håller på att slitas isär mellan stad och landsbygd, och man inte klarar den utmaningen. Och den står vi också inför här hemma i Sverige. Men om du får 5 nya år nu då nere i Bryssel, vad konkret tänker du göra för klimatet? Ja, dels har vi det hela paketet där vi har fått ramverket och plattformarna för att jobba med handel med utsläppsrätter, energieffektivitet, förnyelsebar energi, utsläpp från tunga fordon, utsläpp från lätta fordon och så vidare. Många av de här lagstiftningarna ska vi över 2023, och då är det alltså det stora klimatåret inom EU. Men vi måste också komplettera de här. Se till att flyget kommer in fullt ut i handel med utsläppsrätter. Se till att båttrafiken kommer in fullt ut i handel med utsläppsrätter. Vi måste också få en strategi och en gemensam definition av vad matsvinn är. Och vi måste hantera våra kläder. Ungefär 10% av de globala utsläppen kommer från våra förbränning av våra kläder. Och detta måste vi också... Det stora klimatåret 2023. Ska vi behöva vänta i 4 år? Nej, jag tror att det är oerhört viktigt att man går in och sätter tryck på att vi har ett klimatnödläge. Vi skulle vilja se en kommissionsordförande som deklarerar ett klimatnödläge. En sån kommissionsordförande kommer jag rösta på. Inte en någon annan. Det kan jag faktiskt lova väljarna. Och det är faktiskt så här också. Det handlar faktiskt att klimatpolitiken måste gå hand i hand med att vi liksom begränsar solföretagens makt, och också att vi säger att marknaden fixar inte det här. Det säger väldigt många väldigt tydligt idag, och då måste man se till att begränsa och vara lite tuffare, och då där är problemet. Där är liksom mellan, det är därför ni inte rankas lika högt, för när det kommer till kritan, då sätter ni företagen och deras vinster före klimatet. Det kommer Vänsterpartiet aldrig att göra. Och jag måste också säga så här, att de här olika nivåerna hänger ihop. Både liksom den globala, men också den europeiska och nationella. Och jag är oerhört kritisk tillsammans med Vänsterpartiet att regeringen nu, till exempel, man bygger ut fossilgasterminaler, man vill bygga ut Arlanda och man har sålt kolgruvorna i Tyskland. Det är inte det är inte liksom en hållbar klimatpolitik. Men jag måste ju börja de här rankingarna. Alltså, de bygger också på att man ska gå emot vetenskapen och vad vetenskapliga rapporter säger i form av växtskyddsmedel till exempel. Det innebär också att vi inte ska få hantera rovdjursstammen i Sverige, utan det ska EU göra åt oss. Det kommer resultera och riskerar att resultera att vi inte har någon varg kvar om man fortsätter på den inställningen. Så jag ger lagom mycket för de här rankingarna, för att de är rätt radikala. Sen om vi tittar på... Borde vargfrågan ligga i Bryssel? Tycker ni det? Nej, vi ska leva upp till direktiv som finns till art och habitat. Men om vi tar 2023 då? Om vi tar 2023. Vad jag förstod på Malin nu, som protesterar mot året 2023. Det är då vi har sagt att vi måste börja arbetet långt tidigare. Vi ska ta plats nu. Innan, men är du emot att till 2023? Ska vi börja göra om de här målen vi ska sätta år efter år? Ja, då kommer det leda till att vi inte får några investeringar i industrin. Nej, om vi ser med öppna ögon att vi inte når Parisavtalet, och vi ser det redan idag, då är det inte ansvarsfullt att säga att vi ska vänta till 2023. Där måste jag liksom ge klimatrörelsen liksom 100% rätt. Vi lovar att börja det arbetet med en gång när vi tar plats i parlamentet. Du har ju inte ens en kommission på plats. Du vet inte vilka sikter där. Du kommer ta något förberett. Men jag säger så här. Det låter jäkligt snyggt. Nej, men Fredrik, jag säger så här. Du vet också att innan 2023 så kommer vi inte kunna göra något. Vi måste vara färdiga och ha en plan. Och vi måste sätta en kommission på plats. Ja, men det är ändå inte lagstiftning för 2023. Vi måste ha en kommissionsordförande på plats som sätter klimatet först. Kommer du rösta med mig för någon som ställer upp på klimatnödläge? Ja, det gör jag gärna. Det har vi ju talat om tidigare. Både hemma i Sverige har du och jag backat det. Jag gör det gärna på europeisk nivå. Men vi kan väl vara överens om att det är 2023 vi fattar de här besluten. För det är då vi gör översynen. Ja, fast jag kan tänka mig att sträcka upp EUs mål innan 2023.
det håll, om vi, så vi ska börja med att nästa vecka ändra målen och sen 2023 ska vi se över målen igen och sen hur ofta då? Det är här som är problemet att industrin inte investerar i rätt riktning för vi förrycker. Vi ska hinna med ett ämne till. Vi måste tala om migrationen också som engagerar väldigt många människor där man tycker att EU har misslyckats. Man har inte fattat de nödvändiga besluten. Malin Björk, du har arbetat med den här frågan. Varför har EU inte kommit längre? Jag skulle vilja säga så här. Man försökte och så har man suttit i 3 år och försökt förhandla kring de här frågorna. Och jag vet att vi tycker inte att det är lång tid, men människor dör varje dag på Medelhavet och jag tror att vi måste komma till liksom ett resultat. Och man har låtit, anledningen till att man har misslyckats är för att man har låtit de länder som ingenting ville från början, nämligen Polen, Ungern, Visegradländerna, de fick bestämma både takten och innehållet. Så nu, det enda ansvarsfulla, det är inte att ge upp, utan tvärtom, gå fram. Man kan ta de 20 länder som verkligen vill få något gjort. Man säger, ni får sitta på avbytarbänken, de här som ingenting vill. Vi definierar och styr upp en värdig, human flyktingpolitik med ett Europa som inte stänger sina dörrar för människor på flykt. Det här klarar världens rikaste kontinent, om den politiska viljan finns. Fredrik Federley, hur vill du stoppa döden på Medelhavet? Jag håller ju stora delar med vad Malin säger och jag delar, alltså jag har också en stor respekt för det arbete som Malin har gjort och det som Liberalerna Cecilia Wikström har gjort. Alltså parlamentet har ju kommit långt. Medlemsstaterna, de flesta är beredda att göra någonting. Kommissionen är redo att göra någonting. Sen så tar det här för lång tid, jag håller med om det. Men om vi tittar på ett historiskt perspektiv, stora politiska förändringar av EU har ju tagit långt mycket längre tid. Och det är ju egentligen till de på högersidan som säger att EU misslyckas helt. Ja, jag skulle vilja säga att det har man inte. Därför att det är nu vi också ska förhandla budgeten. Det är nu vi ska hota med att dra in pengarna. Lever du inte upp till de grundläggande värderingarna så ska du få ekonomiska alltså framgångssaga egentligen för Östeuropa där Ungern plockar ut 850 miljoner i veckan ur EUs kassa. Ska vi säga att ni får inga 850 miljoner i veckan om det är så att ni inte dels är med på det här men också lever upp till grundläggande värderingar. Du har kallat Erdogan i Turkiet för skurk. Ja, men det är han definitivt. Ja. Alltså, det är ingen snack om den saken. Och det här är ju hela, det här är också utöver de rent... Ska vi riva avtalen? Nej, men så här, utöver de rent humanitära orsakerna till varför vi ska skynda med migrationspolitiken så är det här ytterligare en anledning. Det är för att Erdogan som är en skurk och drar Turkiet i helt fel riktning sitter med nu med nyckeln till Europa och så får vi inte vara. Vi är bättre än så. Malin Björk, riva avtalen med Turkiet. Absolut. Det var en skam att man ens tecknade det avtalet. Se vilket förtryck han utövar mot sin egen befolkning, mot media, mot oppositionella, mot kurderna. Det måste få ett slut. Men det som är allvarligt nu, jag är rädd för att om man fortsätter låta de här riktigt rasistiska regeringarna få inflytande över politikens innehåll, då kommer man riskera att fortsätta också med den här liksom, där man outsourcar ansvaret, där man stoppar, man bygger såna här fängelseläger på andra sidan Medelhavet och så vidare. Den vägen ska vi inte gå. Vi ska ta emot människor på den här världens rikaste kontinent och vi ska göra det på ett värdigt sätt. Det tycker jag var rätt intressant. Jag tror vi är överens här. Argumentationen i en ganska stor debatt som tv-sändes igår. Där Sverigedemokraterna ena sidan vill ha de här lägren i Nordafrika. Men man har inte fått någon kompis som vill ha de lägren. Så då kommer man ju komma att behöva Liberalernas europeiska armé för att upprätta de lägren. Alltså det är så mycket hål i huvudet och så många stora glipor i migrationsdebatten i Sverige. Och där tror jag att vi kan göra en hel del gemensamt att få ordning på det. Säger Fredrik Federley och Malin Björk. Stort tack för att ni kom till vår... uppesitta kväll ikväll. Det ska bli ny debatt alldeles strax. Vi tar då det här diskussionsämnet vidare. Då möts Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och Liberalernas partiledare Jan Björklund. Så stanna kvar. Jag har valt en champagneflaska. Det var en sån som jag öppnade och korkade upp när jag och mitt parti fällde decemberöverenskommelsen. Och jag tycker att man ska fira sina segrar. Och nu ska jag förhoppningsvis till Europaparlamentet där det är svårt att påverka. Men jag hoppas också att jag ska kunna få fira när jag lyckas få inflytande i EU. För jag tror att Sverige behöver en starkare röst där. Den viktigaste frågan inför det här valet tror jag handlar om att se till att Sverige inte tappar inflytandet i välfärdspolitiken. Vi ser att den kommande mandatperioden i EU så vill EU-kommissionen nu införa ny lagstiftning på välfärdsområdet. Och då kan det bli lagstiftning inom saker som socialförsäkringar eller
Vår arbetsmarknadspolitik och utbildning, barnomsorg, det är sånt som vi ska besluta om i Sverige, inte i Bryssel. Om man tycker att EU ska vara lagom, då ska man rösta på Kristdemokraterna och mig. Jag tror att många svenskar känner starkt stöd för EU-samarbetet, men inte ett EU som växer okontrollerat och som får makt inom skattepolitiken och välfärdspolitiken och chockhöjer Sveriges EU-avgift. Vi behöver ett EU som reformeras och blir just lagom. Ja, det är mindre än 12 timmar kvar tills vallokalerna öppnar runt om i Sverige. Det har blivit dags för ännu en debatt i Expressens och Dagens Industris uppesittarkväll. Jag säger varmt välkomna till Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och till Liberalernas avgående partiledare Jan Björklund. Tack så mycket. Välkomna hit båda två. Ja, det här är förmodligen den sista debatten någonsin mellan er två. Ska vi tro det, Jan Björklund? Det är möjligen ytterligare någon kvar i riksdagen under juni, men nästan i varje fall. Om en månad ungefär, då ja. Kastar du in handduken. Och i alla fall lämnar jag partiledarskapet. Du, Jimmy Åkesson, jag måste börja med att fråga. Du har varit på turné nu i veckan. Du har besökt bland annat Mariestad och Tranås. Och där hände det saker som du har rapporterats om i medierna. Det kastades någon slags smällare, eller bangers, som polisen beskriver det, mot dig och den bil som du har suttit i. Hur går dina tankar kring det som har hänt? Ja, jag satt ju lyckligtvis i den där bilen, så att det var ju ingen fara för min del. Uppfattade du att det small? Det small väldigt högt, gjorde det. Vid två tillfällen. Så. Men alltså, det är ju andra människor där som är betydligt närmare det här än vad jag är. Kan du bli rädd? Ja, inte när jag satt i bilen, för då blev man inte rädd. Men däremot igår i Tranås så small, då var man ju liksom, ja, det började ringa i örat till och med, så pass högt small det. Så att, ja, rädd vet jag inte, men man rycker till, det gör man. Din toppkandidat, Peter Lundgren, han sa i Sveriges Television igår att de här attackerna beror på Socialdemokraternas hatretorik. Håller du med om det? Ja, delvis gör jag det. Alltså tonläget i debatten, inte minst från Socialdemokraterna, där de brunsmetar och kallar folk för extremister till höger och vänster. Det gör ju att människor, enskilda individer, ser det som sin rättighet att göra sådana här saker mot politiska motståndare. Det är där vi hamnar om vi inte skruvar ner tonläget lite grann. Jan Björklund, bara helt kort, vad säger du om det som har hänt Jimmy Åkesson? Oacceptabelt såklart. Demokratin bygger ju på att vi alla respekterar varandras rätt att få framträda och ha möten och diskussioner. Då så, vi ska alldeles strax dra igång debatten, men vi ska också konstatera att ni har turnerat ihop nu sista veckorna här. Ni har mötts i ett antal debatter på olika platser runt om i landet. Jag antar att ni har lärt känna varandra lite bättre under de här senaste två veckorna. Jimmy Åkesson, vad är det bästa med Jan Björklund? Ja, men han är rolig. Jag gillar det. Han är skojig. Skojfrisk. Skojig. Jan Björklund, vad säger du om Jimmy Åkesson? Ja, nej, men Jimmy Åkesson är ju en duktig företrädare för sitt parti. Det är ju ingen tvekan om det, och har lyft det kraftigt i stöd och så. Jag tycker också att SD är väldigt tydliga i sina positioner. Man vet nästan alltid i förväg vad de tycker om olika saker, till exempel i EU-frågan. Okej, då ska vi bli lite elakare nu då. Ja. Jimmy Åkesson, vad är det sämsta med Liberalernas EU-politik? Att de vill flytta ännu mer makt till EU. Jag har försökt utröna här nu under de här debatterna vi har haft om det finns något område där Jan Björklund och Liberalerna inte vill ge EU ännu mer makt. Och jag tror inte jag har hittat något sånt område än faktiskt. Utan det är, EU är den liksom frälsaren i alla, på alla områden. Så, och det är det sämsta med Liberalernas EU-politik. Och vad säger du om det då? Är EU frälsaren? Nej, men vi måste jobba tillsammans i Europa för att lösa ett antal problem. Vi har
Europa utmanas nu, inte minst av omgivande krafter. Putin och Ryssland utmanar Europa både politiskt och militärt. Trump utmanar oss, vill klippa frihandel. Vi måste hålla samman. Den som skulle bli allra gladast om de högerpopulistiska partierna gör stora framgångar imorgon i Europavalen över hela Europa, det är Vladimir Putin. Han vill splittra Europa och det är precis vad de högerpopulistiska partierna vill. Så vad säger du om Sverigedemokraternas politik då? Ja, det är just detta som är det farliga. Att man splittrar och försvagar Europa när vi behöver vara starka. Både gentemot omvärlden och för att lösa ett antal problem. Putin betalar ju ett antal partier i Europa, Lega till exempel i Italien, för att de ska driva på nu för att krossa det europeiska samarbetet. Ni går Putins ärende, ni är Putins hantlangare. Nej, det är vi inte. Tvärtom, jag tycker vi är väldigt tydliga i vårt förhållningssätt till både Ryssland och till Putins aggressioner. Och jag har också angett det som skäl till varför vi till exempel inte vill samarbeta med vissa partier på en formell nivå. Därför att, precis som du säger, man har ett tveksamt förhållningssätt till just Ryssland. Sen tycker jag någonstans att man... Alltså, det finns ju det finns liberala, vänsterliberala partier. Liberalerna är ett sånt parti, men det är ju de partier som dominerar politiken i Europa och så gjort i decennier nu. Vi har ju facit på vad det är för samhälle vi får med den politik som ni vill bedriva. Vi får segregerade samhällen, vi får ett Europa där terrorister kan röra sig fritt över hela kontinenten utan att någon kollar identitet eller frågar vilka syften man har när man rör sig över landsgränser. Vi får ett samhälle där otryggheten växer och så vidare och så vidare. Alltså, det vi behöver nu, det är ju att fortsätta samarbeta, men på ett sätt som är just samarbete, inte att flytta mer och mer makt till andra länders politiker som vi inte kan rösta på, som vi inte kan avsätta. Vi har ju prövat både den högernationalistiska ideologin i Europas historia och den liberala, och vi kan väl jämföra när du säger att vi har facit. De sista årtiondena, eller sista halvseklet, så har liberalismen dominerat först i Västeuropa och sen när muren föll också i hela Europa. Vi har skapat en världsdel i fred jämfört med tidigare när det var krig i varje generation. Vi har skapat det mest demokratiskt stabila området i världen. Vi har den högsta levnadsstandarden som människor någonsin har haft någonstans på jordklotet. Det är resultatet. Högernationalismen prövades tidigare i Europa, ledde till stora katastrofer och tragedier. Du brukar hänvisa till detta. När prövade vi högernationalismen? Högernationalismen dominerade första halvan av 1900-talet. Den ledde i sin yttersta konsekvens så ledde det fram till världskrigen när varje land höll på sig själva och såg sig som för mer än andra. Det är det. Nu har vi byggt ett samarbete istället. Det är inte problemfritt. Vi har problem. Du nämnde några av dem vi måste lösa med migrationspolitiken till exempel, brottsligheten, jobb och tillväxt, klimatfrågan. Det är mycket vi behöver lösa. Det är ingen tvekan om det. Men i grunden så har det här samarbetet varit otroligt framgångsrikt. Och ditt parti och likadana partier över Europa vill krossa det här samarbetet. Det är det valet imorgon handlar om, och det vore ytterst allvarligt. Valet imorgon handlar om huruvida vi ska fortsätta låta Europa domineras av vänsterliberala krafter som vill sudda ut olikheterna mellan länderna i Europa, som vill centralisera makten, som vill fortsätta flytta ännu mer makt från de enskilda länderna till byråkrater och politiker i Bryssel. Det är det valet man har. Antingen så fortsätter man den här byggandet av en EU-stat, eller så bromsar man den utvecklingen och börjar ta några steg tillbaka, börjar återflytta makten till de enskilda länderna istället. Sen, jag måste vända mig mot det här, för i varenda debatt nu så lyfter du det här, vi har prövat högernationalismen, säger du. I praktiken så jämför du mig med Hitler. Jag tycker inte att det är okej. Jag tycker det är ett utmärkt exempel på precis det tonläge vi inte behöver ha i den här debatten. Det finns inga likheter överhuvudtaget mellan mig och en imperialistisk, internationalistisk krigsherre som Adolf Hitler eller nazismen eller fascismen för den delen. Den jämförelsen haltar betänkligt, den jämförelsen är inte relevant. Där måste Jan Björklund få komma in. Har du verkligen jämfört Jimmie Åkesson med Adolf Hitler? Nej, det är trams. Däremot så den högernationalistiska ideologin som nu växer i hela Europa var det som banade väg för diktaturerna och där varje land skulle skapa imperier. Det är ni som bygger imperium, Jan Björklund. Det är ju Brysseleliten som bygger imperium. Jag är född här, jag är uppvuxen här, jag lever här, jag älskar vår kultur, vår historia. Jag har varit yrkesofficer i 12 år, varit beredd att med vapen i hand försvara vårt land. Jag har just nu när jag slutar som partiledare anmält
anmält mig för att återinträda i tjänst som reservofficer för att försvara den svenska nationen. Men jag är livrädd för nationalismen som politisk rörelse som anser att det egna landet är värt för mer än andra. Och när många länder i Europa tycker så samtidigt, det är då det blir farligt. Och det är den linjen du måste, du måste se den risken och gå hem och läs historia. Du har inte förstått nationalismen. Alltså, utan nationalism så hade du inte varit yrkesofficer, för du hade inte haft något land att försvara. Det är det som är nationalism. En sann nationalist respekterar alla nationer och alla folks rätt till sitt land. När du sen jämför det med tidiga 1900-talet i Europa så är det är fel. Därför att det som du kallar för nationalism, det var en internationalistisk, imperialistisk rörelse som bygger på precis det du säger. Man ansåg att det egna var för mer än det andra och därför så skulle man få lov att utvidga sitt eget område så mycket som möjligt. Och så. Det finns ingenting i min politik som påminner om det överhuvudtaget. Tvärtom. Sluta med de jämförelserna. Om jag ska jämföra mig med någon i historien så skulle jag säga snarare folkhemssocialdemokratin. Det är de idealen vi har plockat upp och för med oss in i 2000-talet. Snarare inga konstiga diktaturer eller vad det nu är för något. Så måste vi då, nu står vi där vi står och vi har det här samarbetet och det är klart att väljer man att montera ner samarbetet inifrån eller gå ur eller krossa EU eller vad man nu gör så kommer vi inte att kunna använda det här samarbetet att lösa de problem vi står inför. Klimatfrågan kräver gemensamma tag menar jag. Det går inte att varje land kör sitt eget race. Flyktingpolitiken var ju uppenbart att den misslyckades 2015 på grund av att vi koordinerade och samarbetade för lite. Inte att vi samarbetade för mycket. Det var inte så att det var för mycket internationell makt som skapade krisen. Det var ju att länderna körde varsitt eget race och inte kunde jobba tillsammans. Det var ju det som skapade krisen. Det är en märklig beskrivning av verkligheten måste jag säga. Så hade det inte varit för att för det första att EUs yttre gräns hade fallit samman. Så hade vi inte haft den här situationen. För det andra, hade vi haft inre gränskontroller så hade ju Sverige inte fått i närmelsevis det tryck som vi fick som under 2015-2016. Så att det där är ju, det är snarare EUs fel. Det visar så tydligt på hur farligt det är när man förlitar sig på ett yttre gränskontroller och sen helt saknar inre gränskontroller. Men håller du med Jan Björklund här om att vi behöver mer av samarbete för att lösa migrationsfrågan? Samarbete, det vi behöver och det jag tycker vi ska göra, det är till exempel att vi genom Frontex, som det heter, ställer resurser till förfogande för de länder som har ett tryck på sig. Italien, Grekland och vad det nu flera för länder söderöver som får ta en oerhörd smäll genom det asyltryck vi har. Men det Jan Björklund och Liberalerna vill göra, det är ju inte ett samarbete, utan det är, man vill ju flytta makt över det här. Man vill att Frontex ska vara någon egen organisation där EU ska ha någon egen gränsbevakningsarmé eller styrka, och det är någonting helt annat. Här handlar det om att vi är länder, fria, självständiga länder som samarbetar. Det ligger i vårt intresse att vi minskar asyltrycket på Europa. Då kan vi ställa resurser till förfogande, men vi ska inte bygga upp myndigheter och institutioner på europeisk basis. Vi är överens om en sak. Det behövs en yttre gränskontroll i EU. I synnerhet då om vi som svenskar och danskar och tyskar och spanjorer ska kunna resa fritt och jobba fritt och plugga fritt över Europa. Så att gränserna mellan länderna i Europa är relativt enkelt att röra sig över. Så behövs den här yttre gränskontrollen. Det är bara det att då måste vi ju samarbeta kring den. Mm. Vi kan inte begära att grek... Det. Jo, just det. Men då är det ju just... Då måste ju det byggas upp. Nu finns det ett förslag på bordet som är väldigt bra tycker vi ett första steg. Med en gränsbevakningsstyrka på ungefär 10 000 personer. Men eftersom det är Medelhavet så krävs det också fartyg och flygplan. Det är liksom en kostsam investering som vi då måste vara beredda. Men när man är upprättad den, Jimmy Åkesson, då vilka ska då få komma in i Europa inte? Ja, men då måste vi ju vara enas om vilka regler vi ska ha för migration. Det blir ju helt nödvändigt. Eftersom vi har en gemensam yttre gränskontroll så måste vi ha gemensamma lagar för vilka som ska komma in och inte. Och då säger du, nej det ska vi inte ha. Ja, men hur ska det annars fungera? Ska Greklands migrationslagstiftning gälla för hela Europa? Eller ska vi ha en gemensam yttre gränskontroll så måste vi också vara eniga om migrationsreglerna. Men klockan är 8:30. Vi ska få en kort nyhetsuppdatering. Vi kommer strax tillbaka hit till studion. Men en kort nyhetsuppdatering. Ja, precis som Niklas säger så ska ni få de senaste nyheterna från Expressen och DI. Och vi börjar med att en brand har brutit ut i en villa i Ärla utanför Eskilstuna tidigare ikväll.
Det har varit en kraftigt utvecklad brand där på platsen på övervåningen i den här villan, uppger räddningstjänsten. Och larmet om den här branden kom in vid 17.42. Enligt räddningstjänsten så finns inga uppgifter om att någon ska ha skadats och inga människor ska befinna sig inuti det här huset. Men däremot så uppger man att två katter eventuellt kan finnas kvar. Det ska inte vara någon spridningsrisk för den här branden. Och så lite sport. Finland är ju i final i hockey-VM efter seger mot Ryssland idag med 1-0. Finland slog ju också ut Sverige efter en skrällvinst i kvartsfinalen och idag så nådde man alltså nya framgångar. Och nu väntar antingen Kanada eller Tjeckien i finalen imorgon. Och i skrivande stund så står det 3-0 till Kanada i det pågående mötet med Tjeckien. Och så ekonominyheter. En del av motivet bakom USAs ökade press mot Iran är att hindra att landet blir en ekonomisk stormakt i Mellanöstern. Det menar Hans Blix, tidigare generalsekreterare för FNs atomenergiorgan. För drygt ett år sedan drog sig USA ur det avtal som syftar till att begränsa Irans möjligheter att utveckla kärnvapen. Det följdes av omfattande sanktioner mot landet vars oljeexport nu mer eller mindre stoppats. Och de senaste veckorna så har USA också påstått att Iran utgör ett militärt hot mot amerikanska trupper i Mellanöstern. Och Hans Blix är alltså kritisk mot USAs beslut att lämna kärnenergiavtalet som han anser fungerade väl. Och hela den intervjun kan ni ta del av på di.se. Här i sändning ska vi ta en kort paus. Ni tittar på Expressens och DI-TVs uppesittarkväll. Kvällen före valdagen och här i studion står Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson och Liberalernas Jan Björklund. Vi är mitt i en debatt här och nu ska det handla om medlemsavgiften till EU. Alltså de pengar som Sverige betalar till Europeiska unionen. EU-kommissionen vill höja medlemsländernas avgifter och för Sveriges del handlar det om drygt 15 miljarder kronor. Varför är det rimligt att vi betalar mer till EU, Jan Björklund? 15 miljarder är orimligt mycket. Men vi kommer sannolikt att behöva betala en högre avgift. Och det beror på att vi ska bygga upp till exempel en gemensam gränsbevakningsstyrka. En ganska omfattande sådan. Och det är ju en erfarenhet från flyktingkrisen att vi behöver en sån. Vi vill också satsa på att bygga upp en europeisk gemensam så att säga, kriminalpolis. Ett europeiskt FBI. Och det, nu säger flera partier att de vill ha allt det här. Men det är ju inte gratis. Det är ju rent populism att låtsas som att man vill ha detta men och inte betala för det. Så att något kommer avgiften att behöva höjas, men 15 miljarder är för mycket. 15 miljarder är för mycket, 10 ja. Är okej. Nej, men så här, det ska ju förhandlas och man är ju en dålig förhandlare om man i förväg säger vad man är beredd att gå med på. Men det är alldeles för mycket med 15, men något högre avgift kommer det att behöva bli. Jimmy Åkesson, hur mycket är det rimligt att vi betalar i medlemsavgift till Europeiska unionen? Idag ligger den summan någonstans 22 till 45 miljarder per år. Ja, det är absurt mycket pengar vi betalar redan. Vi får tillbaka ungefär en tredjedel av det vi betalar in i systemet. Jag tycker att det är pengar som i högre grad behövs i den svenska välfärden. Sen är det klart att vill man göra allt det där som inte minst Liberalerna vill, men också många av de andra partierna, man vill ju att EU ska göra ännu mer än idag. Ja, då kommer det ju att kosta naturligtvis. Så mitt svar på det är att EU ska inte göra allt det där, utan när det handlar om den yttre gränsbevakningen till exempel, jag har inga problem att vi skjuter till resurser, men vi behöver inte göra det via EUs budget, utan det kan vi göra genom andra, på andra sätt. 15 miljarder ytterligare, alltså det motsvarar nästan hela den svenska cancervården. Det motsvarar hela garantipensionssystemet. Det är väldigt mycket pengar som vi behöver i den svenska välfärden. Vi betalar idag 8 promille. Det låter ju ibland när EU-motståndarna uttalar sig som alla våra pengar vi har går till Bryssel på något sätt. Vi betalar 8 promille av vår BNP i EU-avgift. Och det kanske ökar med 1 promille i sista ändan här när det är färdigt. Och, så att säga, men jag vill vända mig kraftigt emot när Jimmy Åkesson säger att vi betalar mer och får tillbaka mindre. Sanningen är hela vårt välstånd bygger med vår utrikeshandel med EUs inre marknad. Den välståndsökning, den ökning av Sverige
svensk ekonomis totala omfattning, BNP, som har skett sedan vi gick med, den är ju formidabel. Vi har, levnadsstandarden har gått upp med 50% sedan vi gick med i EU. Det beror ju på att vi har tillgång till den inre marknaden. Medlemskapet är en vinst på många sätt, men ekonomiskt är det en jättevinst för Sverige. En stor del av vår avgift är ju ett rent bistånd till andra fattigare EU-länder för det första. För det andra, välstånd, ja visst. Tittar vi på OECDs välståndsliga så hade vi, när vi gick in i EU för 20 år sedan eller 25 eller vad det nu är, så låg vi alltså på fjärde plats. Idag ligger vi på, tror jag, 12 eller betydligt lägre ner. Den som har tagit vår plats på den listan, det är ju Norge. De ligger på fjärde plats. Som också betalar avgift. Och där ligger också före oss Island och Schweiz. Ja, ja. Alltså vi har halkat ner trots att vi då är med i EU, men länder som inte är med i EU eller ens den inre marknaden fullt ut ligger högre i välstånd än vad vi gör. Du vet förstås att Norge och Island är med i EUs inre marknad och får betala avgift, men de har ingen makt. Det är väl den lösningen till sist slutar. Ska vi gå ur EU men ändå ha tillgång till inre marknad, då får man betala. Men man får inte vara med och fatta beslut. Jag har inte föreslagit att vi ska gå ur EU, utan tvärtom. Jag tycker EU ska bli mindre, göra mindre saker, fokusera på handel och gemensamma problem, inte svensk jaktpolitik. Eftersom EU kommer att göra några mer saker nu, för det finns en ganska bred enighet i Europa, till exempel gränsbevakning och kriminalbekämpning. Så om du vill samarbeta på ett annat sätt så återstår ju bara att gå ur. Ja, det är därför jag ställer upp i valet, eller inte jag, men mitt parti ställer upp i det här valet för att förändra saker och ting. Debatten är över. Stort tack för detta. Jag har en sista avslutande fråga. Ni ser ju likadana ut. Hur tänkte ni? Har ni synkroniserat detta, ja, men, eller vem har kopierat det? Jag försökte skämta lite med Jan, för han har kört den här tröjan nu i två valrörelser, tror jag, eller skjortan. Nu köpte jag en likadan. Du köpte en likadan och byxorna, de är också synkroniserade. Ska jag berömma SD för något, så är det klädsmaken. Man undrar var de får allt ifrån. Ja. Stort tack säger jag till Jimmy Åkesson och till Jan Björklund. Vi är alldeles strax tillbaka. Då möter ni två erfarna Europaparlamentariker och en ny kulturminister. Alldeles strax alltså. Jag har valt en jordglob för att jag vill visa hur mycket jag älskar denna jorden och hur mycket respekt jag känner för naturens rättigheter, för djurens rättigheter och självklart mänskliga rättigheter. Och så ser jag mig själv som en världsmedborgare och tycker att vad som sker någon annanstans på jorden angår mig, det bryr jag mig om. Så jag älskar ju också människor. Så min kärlek till den här planeten. Jag vill få stopp på våldet mot kvinnor. Det är den största säkerhetsrisken som vi som invånare inom EU konfrontar varje dag. En annan är romers rättigheter, klimatkrisen vi befinner oss i och mänskliga rättigheter. Men vi kan inte prata om någonting om det om vi inte tar hand om och löser den här klimatkrisen som vi befinner oss i. Man ska skicka mig till EU om man vill ha någon som står upp för mänskliga rättigheter, för demokratin och för rättsstatsprinciper. Och se till så att jämställdheten inte får mera bakslag inom EU nu. Nu är det nog. Börsrådet är tillbaka, ny i ny skepnad. Och börsarna bara krackelerade. Det är väldigt bra köpläge. Börsrådet är Dagens Industris populära tv-magasin där vi varje fredag får träffa några av Sveriges absolut bästa förvaltare. Som ger sina aktietips samtidigt som vi diskuterar lite aktuella teman. Handelskrigen, vad händer med Brexit? Välkomna till Börsrådet. I Daytel. Och då säger jag välkomna tillbaka till Expressens och Dagens Industris uppesittarkväll. Vi är tillbaka i Studio 1 nu och tre nya gäster har tagit plats i soffan. Här finns kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi har Socialdemokraternas topp
nej, inte toppkandidat, men EU-parlamentariker ska jag säga, Jytte Guteland. Och så har vi den avgående moderata EU-parlamentarikern Gunnar Hökmark här. Varmt välkomna alla tre. Tack. Vad säger ni om valrörelsen så här långt, Amanda Lind? Men det har varit en ganska kort valrörelse, intensiv, men jag tycker att jag märkte ett växande intresse för frågorna. Det märker jag när jag är ute i valstugor eller träffar människor, att man är nyfiken. Man känner ett engagemang för både klimatfråga, mänskliga rättigheter, just de frågor som man vet behöver avgöras i Bryssel. Jytte Guteland, hur sammanfattar du den här valrörelsen? Alltså väldigt intensiv. Ja, kort, men det har tagit fart på slutet. Det har varit hett. Ganska mycket känslor, viktiga frågor. Klimatfrågan är den stora och dominerande. Jag känner ju att vi ligger väldigt bra där. Vi har arbetat hårt och har en bra politik framåt. Och det lägger jag ju väldigt mycket fokus på i alla diskussioner jag har när vi pratar med folk. Gunnar Hökmark, tror du att vi får ett högre valdeltagande i år än för 5 år sedan? Det känns så. Och andra sidan så trodde jag det förra året och gången också. Men då blev det lite högre. Så att, jag tror det faktiskt då. Och det är lite grann för att... Det är det höga tonläget som man kan ha synpunkter på ibland, för jag tycker att det blir lite ibland så att säga, en otrevlig ton. Du har suttit i Europaparlamentet i 15 år, ja. Nu lämnar du. Varför då? Därför att 15 år är väldigt mycket, och som jag sa nu till någon i en intervju, att jag tycker det är lika kul nu som då, bara att det är lika kul. Inspirerad av Miljöpartiet som har en rotationsprincip kanske? Det är inte så miljöpartistiskt, utan jag tycker att 3 mandatperioder är rätt mycket. Mm. Amanda Lind, utmaningarna i Europa för den kommande mandatperioden, vilka är de? De stora? Ja, klimatfrågan naturligtvis. Det säger ju sig själv att den här valrörelsen har kretsat mycket kring klimat, och det är de frågor jag möter också. Vi har 5 år på oss. Vi måste ha kommit igång ordentligt med omställningen. Vi har inte råd att vänta till nästa valrörelse, utan nu är det action som gäller. Och därför är det ju så viktigt också att vi skickar kandidater till Bryssel som har kompetens och driv att hantera det här. Sen mänskliga rättigheter också. Försvara demokratin i Europa. Lite skrämmande att vi ser länder som har tagit steg i fel riktning, och där behövs Sverige, och där behövs, menar jag då, gröna partier som kan stå upp för mänskliga rättigheter och de demokratiska värdena. Jytte Guteland, har talats mycket om att de högerpopulistiska och nationalistiska krafterna växer och kommer att göra stora framsteg i det här valet. Vad beror det på? Jag tror att det är en kombination av skäl, absolut. Det är både... Från vissa håll handlar det om en ideologi och att man sympatiserar med dessa krafter. Men i andra fall kan det handla om vanmakt inför att samhället inte går åt rätt håll. Att man känner att man inte får de svar man förväntar sig från politiken. Men det som jag verkligen vill säga är att jag också ser att den här valrörelsen har präglat väldigt mycket av just framtidsfrågor. Där ungdomarnas klimatdemonstrationer har givit väldigt kraft åt mig som har jobbat med klimatpolitik och verkligen har suttit i förhandlingsrummen och vill leverera mer nästa mandatperiod, men också åt förhoppningsvis ett bättre parlament i hela Europa, där jag ser att den progressiva kraften faktiskt också ger en skjuts åt ett parlament som kan bli bättre nästa mandatperiod. Gunnar Hökmark, är det bra att vi har en Greta Thunberg-rörelse över hela världen? Jag tror framförallt att det är väldigt bra att vi har en medvetenhet om klimatfrågan, men då gäller det också att vi ska ha rätt klimatpolitik. Och jag tycker att vi ska ha med en klimatpolitik i Bryssel som ger minskade utsläpp. Och som allra helst kan uppnå att vi får en minskning av 100%. Men det gäller att, och det är den stora utmaningen vi nu står inför. Vi måste ha en ekonomisk utveckling som gör att vi kan utveckla oss bortom de fossila bränslena så snabbt som möjligt. Klimatfrågan är vi väldigt överens om när det gäller målen. Men även i Sverige har vi skilda uppfattningar om vilken politik som är bäst. Och jag tycker man ska undvika att skicka en politik till Bryssel som har gett ökade utsläpp i Sverige, till skillnad mot de senaste 30 åren då vi har haft ledande att minska dem. Amanda Lind, ni sitter i regeringen här i Sverige. Jag antar att han pekar mot delvis. Det var en pekpinne till bägge två. Nej, men jag tycker såklart att det är väldigt tråkigt att den här valdebatten om EUs klimatpolitik har kommit att handla i väldigt hög grad om kärnkraft, som ju inte är en fråga som hanteras på EU-nivå. Där vill ju vi i Miljöpartiet gå fram nu och investera stort, att 50% av EUs långtidsbudget ska gå till klimat. Vi vill skärpa utsläppskraven på flyget, storinvestera i tåg- och järnvägstrafik och se till att jordbruk, fossilfria drivmedel, att vi kan storinvestera i det. Och det är ju politik vi behöver nu. Och där ser ju jag tyvärr inte samma ambitionsnivå från höger. Men jag håller helt med om det. Men när vi ska göra det och när vi har bråttom, då måste vi göra den effektivaste politiken. Det är så att de svenska expertmyndigheterna har dömt ut
den nuvarande politiken som ineffektiv och vi har sett ökade utsläpp i Sverige, då måste man tänka efter, vad gör vi för att få på bredden få minskade utsläpp? Och det handlar inte bara om att sätta mål så mycket som möjligt, utan se till att få fart på utvecklingen så mycket som möjligt. Nu skulle man kunna tro att Gunnar vill kandidera till Europaparlamentet. Mm. Men jag kanske tvingas göra det till slut om vi måste ha en bättre klimatpolitik. Men jag då som kandiderar, jag vill ju absolut ha en effektiv politik på EU-nivån. Och det är ju där vi kan verkligen göra stor skillnad. Och då handlar det ju både om att bli ambitiösare till 2030, där vi hade svårt att få med Moderaterna. Men så handlar det ju också om att vara tuff mot de tuffaste utsläpparna. Industrin som behöver göra ännu mer. Flyget och även sjöfarten som helt seglar under radarn och inte ens är med och får reducerande lagstiftning. Men, så det är det det handlar om. Vad har ni två för kommentar till att utsläppen nu för första gången på 30 år börjar öka? Är det ett bra betyg åt er politik eller är det ett dåligt betyg? Ja, nu har ju jag tagit del av en undersökning som visar att 20 av EUs medlemsländer minskar sina utsläpp just nu. Vilket är väldigt bra betyg åt de förhandlingar som bland annat jag och vi har deltagit i Europaparlamentet. Där vi också medverkade till att när det gäller industrin att vi fick ner utsläppen med lika mycket som om Sverige skulle haft nollutsläpp i 50 år. Det är väldigt mycket. Men jag tänker inte sitta här och tycka att jag är bra och att det räcker. Utan jag tänker att vi måste in och göra mer. För det är det forskarna säger. Vi måste ner mer till 2030. Amanda Lind ska få svara också. Ja, nej men alltså det, och det är ju absurt när vi vet att Moderaterna förespråkar att vi ska på något sätt i EU bygga kärnkraft, vilket inte är EUs kompetens och vilket tar väldigt lång tid. Det Sverige gjorde i regeringen och gröna gruppen i parlamentet tre förra gången var ju att skärpa utsläppsrättssystemet. Så som att vi har motsvarande 4-5 års utsläpp i Sverige. Och det är det här som... Det är den typen av systemförändringar vi måste få till och som gröna gruppen har drivit hårt i EU och som vi kommer att fortsätta göra. Men det gäller att vi håller diskussionen på vad som är EUs kompetens absolut, också. Det håller jag med dig om. Och då är det bara att Sverige behåller kärnkraften liksom andra länder gör och sen får man bestämma. Håller du med om att det har talats för mycket kärnkraft i den här EU-valrörelsen? Därför att ett av Sveriges stora, det som har gjort att Sverige varit mer framgångsrikt, det är att vi på 90-talet, nu är det långt tillbaka, lyckades hindra de här två partierna från att avveckla kärnkraften. För då ville de nämligen ersätta antingen med naturgas. Och det är det jag menar, det långsiktiga perspektivet, det har gett oss minskade utsläpp. Jag skrev faktiskt en artikel om detta på 1989. Lång tid tillbaka. Du har varit med tillbaka. Ett tag. Ja, men, det var just det jag ville understryka. Men det som är det allra viktigaste är att lyckas vi nu ta en effektiv klimatpolitik i Sverige och Europa så lyckas vi inte. Och problemet för er två är att ni gärna talar om målen, men ni talar inte om resultatet av det som er politik har gett. Och jag tycker att man ska ha en ineffektiv klimatpolitik i Europa. Jag pratar väldigt gärna om också resultatet, där jag precis som jag nämnde tar del av att EU-länderna nu, 20 av EU-länderna nu minskar sina utsläpp, vilket är skillnad mot när vi såg att bara 9 gjorde det, vilket är ett gott resultat åt att förhandla just på EU-nivån, och det är det vi vill fortsätta att göra, Gunnar. Och där såg vi ju inte samma engagemang från Moderaterna, och när man då tittar... Det är inte rätt, vi landar på den nivån som vi kommer överens om i Sverige. Nu har du hållit till sist då, Amanda Lind, varför är det viktigt att man går och röstar imorgon, och varför ska man rösta på Miljöpartiet? Ja, för att klimatfrågan är den absolut viktigaste vi har att hantera i. Om man inte lägger sin röst i valet imorgon, då är det någon annan som får styra. Så det spelar roll vilka som sitter i Bryssel. Nu ser vi att gröna partier går framåt i valet i Nederländerna, i Irland. Gröna gruppen har möjlighet att bli en vågmästargrupp i EU. Och då har vi verkligen möjlighet både att mota högerextremismen och att genomföra en effektiv klimatpolitik. Vilket jag också har gett flera konkreta förslag på här och vad vi vill driva i Miljöpartiet. Vilket jag inte har hört från Gunnar. Jytte Guteland, dina viktigaste argument. Ja, jag vill ju också nämna att vi är väldigt glada över resultatet i Nederländerna där Socialdemokraterna går fram. Och vi hoppas ju också få en väldigt stor och viktig roll i de här klimatförhandlingarna genom att vara en stor grupp som kan forma majoriteter för bra beslut. Men det handlar också om mänskliga rättigheter och då tänker jag också på attackerna mot kvinnors kroppar där vi har sett ett skamligt beteende från Adaktusson under den här mandatperioden. Och där tycker jag fortfarande att Ebba Busch Thor är svaret skyldig. Ska hon ha en abortmotståndare vid sin sida som sin högra hand? Är hon abortmotståndare själv då? Jag har fortfarande inte fått svar på det. Men
jag tycker att nu när vi kandiderar till Europaparlamentet så handlar det ju också om att stå upp för aborträtten, stå upp för kvinnors rättigheter och en jämställd framtid i Europa. Jag ska säga att Kristdemokraternas toppkandidat Sara Skyttedal, hon kommer hit till programmet senare ikväll. Hon debatterar då mot Alice Bah Kuhnke som är Miljöpartiets toppkandidat. Och jag gissar att vi får anledning att återkomma då till abortfrågan. Gunnar Hökmark. Jag tänkte bara säga att tar vi upp alla de frågorna som jag tycker är viktigt, så ska vi också komma ihåg en sak. Antisemitismen som vi ser i Malmö, den måste vi hantera. Jag vill bara säga det att jag tycker inte att ni har hanterat den som ni borde ha gjort. Den finns där, har funnits länge och det finns inom er partiorganisation. Låt oss börja med att bekämpa extremism och populism här hemma i Sverige. Därför att detta är unikt i Europa, det vi ser i Malmö. Nu har jag gått med under min tid i Europaparlamentet i just en grupp som handlar om att bekämpa antisemitismen. Jag är glad om Moderaterna och Tobé vill ansluta till det arbetet i Europaparlamentet. Jag såg någonting om att han ville attackera oss, men jag skulle vara väldigt glad om han vill vara med i den gruppen där ni inte delar. Jag är säker på att vi kommer att få svar på den frågan alldeles strax. Om bara några minuter möts Socialdemokraternas och Moderaternas toppkandidater i det här programmet. Jag tackar nu mina tre gäster i soffan. Vi ska alltså ha en debatt alldeles strax. Men först ska vi höra hur det lät tidigare idag när vi funderade över hur marknaden kommer att reagera på valet imorgon. Ja, nu säger jag hej och välkommen till sparekonomen Joakim Bornold på Söderberg och Partners som är med oss via Skype. Hallå, hallå. Du Joakim, hur mycket bryr sig marknaden egentligen om EU-valet? Ja, det ärliga svaret, ganska lite. Nej, det är klart man följer det, men det är mycket annat som stökar och stör just nu med handelskrig och allt vad det är. Men det är klart att man följer det och man gör det ganska noga, därför det spelar förstås roll vart EU tar vägen. Så är det ju förstås. Och det finns ju flera vägar att gå där, så det är ändå med viss spänning. Finns det anledning för småspararna att vara oroliga över hur det här valet slutar? Nej, på kort sikt tror jag inte det. Det bör inte bli några större svängningar på marknaden än vare sig aktiemarknad eller valutamarknad egentligen efter det här valet. Sen är det väl på längre sikt var EU är på väg och om EU ska fortsätta och kanske då hjälpa våra bolag framåt när det kommer till frihandelsavtal eller moms, hur man ska hantera momsen inom EU, sådana saker. Det påverkar ju förstås, men då pratar vi betydligt längre fram och en mer långsiktig utveckling. Nu kom det ju besked ifrån London igår, premiärministern Theresa May. Hon har meddelat att hon avgår, ett besked som många har väntat på. Men Brexit-processen, den är långt ifrån över. Hur oroliga ska egentligen svenska företagare vara över att Storbritannien lämnar unionen? Ja, där bör man ju vara orolig, för det här tenderar ju att bli en väldigt långdragen historia och en historia med väldigt oklart slut. Tittar man på Storbritannien så sjunker ju faktiskt investeringarna i landet ganska rejält just nu på grund av den här osäkerheten. Och fortsätter den, då ska man nog vara lite orolig, för det är ändå en stor ekonomi som just nu tvekar. Och det kan förstås även skada våra svenska bolag och svenska företagare. Så att, nej, det är inte bra alls och det måste komma till en lösning ganska snart. Säger alltså Joakim Bornold. Stort tack för att du var med i denna sändning ikväll. Expressens och Dagens Industris uppesitta kväll tittar ni på. Vi är alldeles strax tillbaka. Ja, vi har bytt studio och är nu tillbaka i direktsändning. Det har blivit dags för ännu en debatt. Jag säger varmt välkomna till Moderaternas toppkandidat Thomas Tobé. Tack så mycket. Och till Socialdemokraternas toppkandidat Helene Fritzon. Tackar. Hur trötta är ni egentligen, Thomas Tobé? Ja, men det känns rätt okej, för man vet ju att vallokalerna kommer att stänga imorgon. Så man har den här sista energin nu faktiskt. Ni fixar ett dygn till, men slocknar någon gång i morgonkväll, Helene. Ja, men det här är ju lite valdagsafton ikväll, så att det känns lite högtidligt faktiskt. Det är väldigt högtidligt och vi är väldigt glada för att ni är här och vill avsluta den här valrörelsen med oss.
Ni ska få en sista chans att övertyga alla osäkra väljare som sitter där ute. Debatten, den är enkel. Ni ska få peka på det sämsta med er motståndares politik och ni ska få lägga fram er egen politik. Och vi börjar i den änden. Thomas Tobé, vad säger du? Vad är det sämsta med Helene Fritzons EU-politik? Jag tycker nog att det handlar om att man har en för dålig invandringspolitik. Och det jag menar är att man sitter och väntar på att EU ska leverera en invandringspolitik som jag inte tror kommer att hända. Och samtidigt så öppnar man nationellt upp för en mer generös invandringspolitik. Och jag menar ju att Sverige skulle behöva komma ner till nordiska nivåer på mottagande. Och då tror jag det är bättre att gå fram med en invandringspolitik som innebär att vi säkrar den yttre gränsen så vi har kontroll på vilka människor som kommer till Europa och få en mycket tydligare skillnad på att de som har asylskäl får komma in i Europa. Har du inte asylskäl, då ska du inte ha möjlighet att komma in till Europa. Så vi får lite ordning på invandringspolitiken. Helene Fritzon ska få svara på det där och kasta tillbaka bollen. Nej, men jag har ju varit tydlig i hela valrörelsen och sagt att det är viktigt att Sverige håller fast vid att lika väl som man i Sverige har en ordning där alla kommuner tar ett ansvar så måste alla stater, alla medlemsstater på Europanivå ta sitt ansvar. Och jag ger aldrig upp ett förhandlingsarbete. Jag är övertygad om att nu efter parlamentsvalet så kommer det upptas nya förhandlingar. Alla måste ta sitt ansvar, säger du, när det finns länder som Ungern, Polen, Tjeckien som säger att de inte tänker ta emot en enda flykting. Hur ska man då pressa dem? Nej, och så är det ju. Och det är, eftersom jag har suttit vid förhandlingsbordet så vet jag ju att det finns en klar majoritet för att vi ska klara detta på Europanivå. Men det finns ju också kompromisser som är gjorda utav kommissionen som handlar om pengar. Och det finns också en diskussion om att man faktiskt ska dra in i budgeten pengar till Ungern, Polen och andra länder som idag är väldigt stora bidragstagare. Är det den vägen ni vill gå också? Pressa dem ekonomiskt? Det kan man absolut göra, men jag tror i grunden inte att övriga Europa är så imponerade över Socialdemokraternas invandringspolitik. Jag menar, när du var migrationsminister så tog du fram gymnasieamnestin. Alltså den här typen av ryckighet i invandringspolitiken. Alltså Sverige är inget föredöme och jag tror att det är väldigt naivt att tro att helt plötsligt så ska ett antal andra länder acceptera den här typen av invandringspolitik. Utan jag tror att nu måste vi inse att vi måste komma vidare. För annars kommer vi hamna i en situation där Sverige får bära ett alldeles för stort ansvar för att Europa inte har en ordnad invandringspolitik. Sverige har ju ingen amnesti. Däremot så tog ju Sverige ett väldigt stort ansvar 15 och 16 för att högerregimer i Europa vägrade ta sitt. Och det är den verklighet vi har haft att hantera. Men jag är förhoppningsfull, jag ser fram emot att ska vi klara att leva upp till den fria rörligheten, då måste EU också ha en politik för att vi klarar när man kommer från andra länder och vill söka skydd. De som har rätt att stanna ska få stanna, de ska vi dela upp på ett bra sätt mellan länderna. Och de som har fått ett avslag, de ska naturligtvis återvända. Men dela upp på ett bra sätt mellan länderna om flera länder säger vi tänker inte ta emot någon. Och då finns det olika möjligheter. Det ena är ju att man använder den tuffa linjen med sanktioner. Budgeten är öppen nu. Den ska förhandlas. Och det andra är att man faktiskt också fortsätter att förhandla det som kommissionen ser som ett kompromissförslag. Thomas Tobé, vi ska prata lite klimat och miljö också. Ni pratar i princip bara om kärnkraft för att ni saknar förslag på miljö- och klimatområdet. Det hävdar både Socialdemokraterna och Centerpartiet. Ligger det någonting i det? Jag tycker det är en orättvis beskrivning. Alltså, Moderaterna går till val nu på en ny, modern och effektiv klimatpolitik. Det handlar om mer handel med utsläppsrätter. Det handlar om att vi ska satsa mer på klimatbestånd. Men sen handlar det också om att vi vill fördubbla forskningen till förnybar energi. Vi vill fördubbla forskningen för kärnkraften. Men kanske det viktigaste förslaget, det är ju att vi vill länka samman Europas elnät. För att vi ska kunna exportera både mer förnybar och mer kärnkraft. Och det är ju för att ska vi kunna pressa tillbaka utsläppen, då måste vi få bort kolkraft från Europa. Och jag vill inte att Tyskland ska bygga en till ledning till Ryssland, bli mer beroende av rysk gas. Då tycker jag det är mycket bättre om de importerar mer av förnybar energi eller för den delen kärnkraftsel. Det här skapar en väldigt stor otydlighet för väljarna, Thomas Tobé, av det skälet att detta är ingen EU-fråga. Det är bara i Sverige vi har den här debatten att det finns högerpartier som vill bygga kärnkraftverk, nya kärnkraftverk på Europanivå. Det är ju så här att klimatfrågan har ju vuxit i den här valrörelsen och det tycker jag är väldigt positivt. Jag möter den mycket ute.
Och för mitt parti och också för fler partier så finns det sedan länge en väl utarbetad klimatpolitik. Men jag ser ingen miljö- och klimatpolitik på högersidan. Och då kastar man in kärnkraftskortet och tänker att det är svaret på att klara klimatomställningen. Jag vet att det krävs helt andra svar för att vi ska klara den omställningen. Nej, men det vi menar det är att vi kommer att behöva både och. Alltså, vi kommer att behöva mycket mer av det förnybara, men vi kommer också att behöva mer av kärnkraften. Men din idé är ju att man ska bygga kärnkraftverk på EU-nivå. Vi socialdemokrater har sagt att vi måste klara ett netto nollutsläpp till 2050. Och när vi kommer dit, då har ni knappast ens hunnit börja bygga de nya kärnkraftverk på EU-nivå som ni nu försöker gå till val på. Det är en nationell fråga. Vi har en energiöverenskommelse. Och den ska vi följa. Jag tror att du lyssnar dåligt. Jag har inget problem i alla fall vi i Sverige skulle bygga ny kärnkraft. Men de förslag vi har lagt som är konkreta på europeisk nivå, det handlar om att bygga ihop våra elnät så vi kan exportera mer kärnkraftsel och mer förnybart. Och vi har ju sagt upp att vi tycker det vore bättre med ett fossilfritt mål på europeisk nivå till 2030. Så jag höjer ambitionerna både för det förnybara kärnkraften. Och det som förvånar mig är ju att Socialdemokraterna, ni har ju historiskt ändå förstått att industrin, jobben och tillväxten, det är klart att vi behöver ha en pålitlig energikälla. Vad ska ni göra när inte solen skiner eller vinden blåser? Det ska jag svara på jättegärna. Vi ska ha en grön tillväxt och det innebär det att industrin, energisektorn, transportsektorn och faktiskt också jordbrukssektorn måste ta på sig ett större ansvar för att klara klimatomställningen. Och det vet jag att man kan jobba med. Vi har sett det på lokal nivå. Vi har sett att Sverige är ett föredöme i att ta klimatansvar. Nu gäller det att Europa tillsammans gör det. Och Thomas Tobé, ett tips. Läs den forskare idag som skriver att det är lite snicksnack att säga att ni vill ha fossilbränslefritt och inte förnybart när ni bygger det på kärnkraften. För då tittar ni bara på verken, inte på allt det som genereras runt om när man anger en anläggning. Vi ska hinna med den internationella brottsligheten också. Thomas Tobé, Moderaterna vill minska den fria rörligheten för kriminella, har du sagt i hela valrörelsen. Vad betyder det? Hur ska det gå till? Ja, det är ju på grund av att vi har fått så pass stora problem i Europa med ungefär 5000 kriminella nätverk och stora problem med narkotika och stora problem med vapen. Och det här skapar stora problem med tryggheten i Sverige och vi har ju mycket stöldligor som också härjar runt. Och vi behöver göra jättemycket i Sverige, men på europeisk nivå så tror jag på förstärk Europol, polissamarbetet. Ha också en särskild operativ polisstyrka som arbetar gentemot Balkan med att jaga både vapen och narkotika. Sen tycker jag också att vi ska etablera en självklar princip. Är det som så att du blir dömd för till exempel ett inbrott i Sverige, då tycker jag att även om det är en EU-medborgare ska vi kunna fatta beslut om utvisning, det vill säga en enkel biljett ut ur landet, för då kan vi stoppa deras möjlighet att komma tillbaka till Sverige. En operativ polisstyrka, säger du, det låter som ett europeiskt FBI. Nej, det finns en viktig skillnad. Alltså, jag tror inte på en federal stat. Jag tycker att man är det som så att man opererar i ett medlemsland, då måste det ske under den polisens befäl. Och det är ju framförallt kring Balkanländerna som vi ser stora problem med vapen och narkotika som kommer in. Och det här är ju för att tidigare har vi alltid tänkt att det här sköter respektive land. Men vi måste inse att brottsligheten har blivit allt mer gränsöverskridande. Då måste brottsbekämpningen bli det också. Helene Fritzon, håller du med honom? Och där är vi helt överens. Att säga hej då till stöldligor, det krävs en mängd olika verktyg för att hantera det, så att vi samarbetar bättre på Europanivå, att vi stödjer både Europol och Frontex och alla insatser. Men du vill också se en operativ polisstyrka som verkar i alla länder? Vi har ju den organisation vi har för Europol och vi har den för gränspolisen och den förstärks och den ska förstärkas. Men det jag ser, eftersom jag nu inte fick svara på den där första frågan vad jag tyckte var det sämsta i Moderaternas politik, så tänkte jag göra det nu. Kom igen. Jag trodde att du stoppade in då, det. Men... Nej, då gör jag det nu. För det är så här nämligen att vi är överens om att vi ska bekämpa brotten. Men vi är inte överens om att bekämpa brottens orsaker. För ni moderater säger nej till att vi ska arbeta mer med sociala rättigheter på medlemsstatnivå i Europa. Att vi ska verka för att det faktiskt den fria rörligheten fungerar utan stöldligor, utan lönedumpning och utan att vi har EU-migranter som sitter och tigger i Sverige. Det är viktigt för att vi långsiktigt ska komma åt brotten.
Ja, det är för att jag tycker det finns bättre sätt att komma åt att vi just nu har väldigt många utsatta människor som sitter och tigger i Sverige. Det vill säga, istället för att vi ska sätta oss med 28 länder och försöka hitta olika typer av kompromisser kring vår socialpolitik som jag i grunden tycker är nationell, så tycker jag det vore bättre. Sätt mycket tuffare press på Bulgarien och på Rumänien att ta ansvar för sina egna medborgare, att ge dem drägliga levnadsvillkor. Och här har jag ett konkret förslag. Förklara för både Bulgarien och Rumänien som vill komma in i Schengensamarbetet. Det blir ingenting med en ingång i Schengensamarbetet innan ni har tagit ansvar för sina egna medborgare. Då skulle vi kunna komma bort ifrån att vi har ett utbrett tiggeri i Sverige, eftersom ni dessutom vägrar att införa ett nationellt tiggeriförbud. Vi är helt överens om att vi måste sätta stopp för tiggeriet, och då är det två saker man ska göra. Det är självklart att varje medlemsstat ska ta ansvar för sina medborgare, och det lever man inte upp till i de här två länderna, och det arbetet måste fortsätta. Men det är också lika självklart att vi jobbar långsiktigt med att stärka alla EU-medborgare sociala rättigheter. Om alla EU-medborgare i våra medlemsstater lever ett tryggt liv, har ett jobb att gå till, där företagen i Sverige på marknaden inte behöver konkurrera med att vi har olika villkor, löntagare har lika villkor, svenska avtal på svensk marknad, utländsk arbetskraft är här, och att vi jobbar med sociala rättigheter så att fler kvinnor också kommer i arbete. Vi börjar närma oss slutet på den här debatten. Ett viktigaste vallöfte till väljarna som ännu inte har bestämt sig vill jag ha nu. Thomas Tobé först. Ja, Moderaterna kommer att med kraft bekämpa kriminaliteten i Europa och säkerställa att vi får en ordnad och ny invandringspolitik i Europa. Helene Fritzon, ditt viktigaste löfte. Jag kommer att jobba stenhårt för ökad jämlikhet och jämställdhet i Europa. Och det handlar om jobben, det handlar om klimatet och det handlar om att vi varje dag tar också värderingsdiskussionen om vårt demokratiska EU. Det var valrörelsens sista debatt mellan toppkandidaterna för Moderaterna och Socialdemokraterna. Stort tack Thomas Tobé och Helene Fritzon. Om en halvtimme möter ni toppkandidaterna Sara Skyttedal och Alice Bah Kuhnke i en debatt här i Expressen TV och i DTV. Ni ska också få en duell mellan SSU-ordföranden och MUF-ordföranden. Ni vill inte missa det heller, men nu blir det nyheter. Ja, det har blivit dags för de senaste nyheterna från Expressen och DI. Och en mopedbil har voltat efter en olycka med en personbil på Riksväg 70 vid Hedemora. Två personer har förts till sjukhus med ett oklart skadeläge. Och den här olyckan orsakade trafikstopp, rapporterar Dalarnas tidningar. Och larmet kom in vid klockan 17.45 idag. Både polis, ambulans och räddningstjänst har skickats till platsen. Och Finland är klara för final i hockey-VM efter seger mot Ryssland med 1-0 idag. Finland slog ut Sverige med en skrällvinst i kvartsfinalen också, och idag så nådde man alltså nya framgångar. Och nu väntar antingen Kanada eller Tjeckien i finalen imorgon. Vi kan säga det att just nu så leder Kanada den pågående semifinalen mot Tjeckien med 4-0 när man då är inne på tredje perioden. Och på di.se så kan ni just nu läsa en intervju med Hans Blix, tidigare generalsekreterare för FN:s atomenergiorgan. Han säger bland annat att USA ökar sin press på Iran för att hindra att landet blir en ekonomisk stormakt i Mellanöstern. För drygt ett år sedan så drog ju USA sig ur det avtal som ska begränsa Irans möjligheter att utveckla kärnvapen. Det följdes av omfattande sanktioner mot landet. De senaste veckorna har USA påstått att Iran utgör ett militärt hot mot amerikanska intressen i Mellanöstern. Hans Blix är alltså kritisk till USAs beslut att dra sig ur det här kärnvapenavtalet. Och hela intervjun med honom kan ni som sagt läsa på di.se. Det var de senaste nyheterna. Söndagen den 26 maj är det dags för EU-val. Och är du osäker på vad du ska rösta på, så kan Expressens valkompass hjälpa dig.
Valkompassen är snabb och enkel och hjälper dig att jämföra dina åsikter med partiernas. Gör Expressens valkompass nu på expressen.se/valkompass. Allting står på spel nu med två omgångar kvar. Dels i den absoluta toppen. Det känns som att kungafamiljen blivit allt mer folkliga, om man kan säga så, vilket vi har. Finns det Stefan Löfven som kommer förbi här? Börsrådet är tillbaka, nu i ny skepnad. Och börsarna bara krackelerade. Det är väldigt bra köpläge. Börsrådet är Dagens Industris populära tv-magasin där vi varje fredag får träffa några av Sveriges absolut bästa förvaltare. Som ger sina aktietips samtidigt som vi diskuterar lite aktuella teman. Handelskrigen, vad händer med Brexit? Välkomna till Börsrådet. I Daytel. Vi här på Expressen satsar ständigt på vår klimatbevakning. Läget för världens rev är illa, men hur illa är det? Man kan säga att det är väldigt illa. The level of rainfall will decrease and as a result, the side... Tack vare våra korrespondenter runt om i världen får vi en bild av hur det ser ut i de områden som drabbas hårdast. Det här händer nu. Men vi tror också på individens förmåga att påverka och förändra. Sprid information till andra, prata med andra om det. Because once we start to act, hope is everywhere. Därför kommer vi att fortsätta öka vår bevakning av klimatet. Tillsammans kan vi åstadkomma förändring. Tillbaka till Expressens och DI-TVs uppesittarkväll inför EU-valet imorgon. Det är bara timmar kvar nu innan vallokalerna öppnar. Det har blivit dags för valrörelsens allra sista debatt mellan ungdomsförbunden. Jag säger varmt välkomna till Socialdemokraternas ungdomsförbundsordförande Filip Botström och till Benjamin Dosa, ordförande för Moderata ungdomsförbundet. Mm, tack så mycket. Jag tänkte att vi börjar så här. Filip Botström, vad är det sämsta med MUFs EU-politik? Ja, men det sämsta skulle jag vilja säga med MUFs EU-valrörelse, det är att den har tagit fokus på helt fel frågor. När vi har tiotusentals ungdomar som är ute och klimatstrejkar så väljer Benjamin Dosa att prata om snuset. När vi har hundratusentals människor i Sverige och miljontals människor runt omkring Europa som jobbar och lever under slavliknande villkor, då väljer Benjamin Dosa att stå på storföretagens sida. Så jag tycker framförallt att politikens innehåll är det sämsta med MUFs valrörelse. Du får svara på det där och kasta tillbaka bollen. Ja, jag skäms inte för att vi står upp för ett fritt snus i hela EU. Det är tråkigt att Socialdemokraterna inte kan göra det på samma sätt. Det sämsta med Filip Botström och Socialdemokraternas politik, det är att deras miljö- och klimatpolitik inte är effektiv. Att de vill skicka samma dåligt fungerande miljö- och klimatpolitik som de har i Sverige till hela EU. När vi bestämde över miljö- och klimatfrågorna i Sverige, då gick utsläppen ner. Och nu går utsläppen upp när Socialdemokraterna och Miljöpartiet styr. Så att jag tycker inte vi ska exportera dåliga förslag till resten av Europa. Vad är det för dåliga förslag du tänker på då som de vill exportera? Det är ju allt ifrån energipolitiken, det är allt ifrån elcykelsubventioner och den typen av symbolfrågor. Istället för att satsa på det som funkar, mer kärnkraft i hela EU. Mm. Men är det någon då som vill exportera den energipolitiken till EU, så är det väl du som vill att EU ska lägga sig i hur vår liksom energimix ska se ut. När vi nu pratar om kärnkraft och pratar om miljö och klimat, som har varit den största frågan, inte minst bland de unga väljare som vi har mött, så är ju problemet den att ni lägger ut dimridåer. Vi socialdemokrater, vi vill se till att ställa krav och öka pressen på de som faktiskt är de stora utsläpparna. Vi vet idag att de 100 största företagen i världen står för över 70% av utsläppen, och bara i Sverige
Sverige så står de tre största företagen för mer utsläpp än alla vi svenskar tillsammans. Då är det ju storföretagen som måste pressas att få ner sina utsläpp, och de företag som inte vill ha med i det arbetet ska såklart pressas och stressas. Det har ju inte ni alls pratat om. Det står ju inte ni bakom. Då väljer ni istället att lägga ut dimridåer och prata om kärnkraft som ingen efterfrågar. Men ska man få SSAB och deras fabriker norr om Stockholm till exempel att gå från att ha en mer koldriven produktion till att ha en mer energidriven produktion, då behövs ju kärnkraften. De kan inte förlita sig på att det regnar, att det inte regnar eller att det blåser tillräckligt mycket. Kärnkraften släpper dessutom ut en tredjedel av att bygga till exempel ett vindkraftverk. Mm. Jag förstår inte varför ni socialdemokrater som för 20-30 år sedan var en av de mest starka och varma anhängarna av kärnkraft. IF Metall stod ju sida vid sida med oss moderater. Mm. Att ni nu har svängt om och låtit miljöextremister och miljöpartister få ta över och kapa den här debatten. Miljö är för viktigt för att bara fokusera på symbol och signaler. Mm. Vi har ju varit överens i det här landet om hur energipolitiken ska se ut. Det är bara det, Benjamin Dosa, att vi har inte tid att vänta till 2050 då du kanske hittat någon som faktiskt vill och har råd att bygga de där kärnkraftverken. Vi måste lösa klimatfrågan inom 10 års tid. Då måste vi rikta blickarna i EU på de stora utsläpparna, se till att de minskar sina utsläpp, att vi höjer ambitionerna, att vi ser till att straffa de länder och de företag som inte vill leva upp till Parisavtalet. Men det har ju ni motsatt er. Varje gång som vi har lagt förslag på ambitionshöjningar så har ni röstat nej. Ni lägger ut dimridå för ni vill inte prata om Naturskyddsföreningen och alla de organisationer som har visat att ni tillsammans med Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har den sämsta miljö- och klimatpolitiken. Nej, jag tycker vi ska hålla oss till fakta här. Tittar man på fakta så gick alltså utsläppen ner när vi hade hand om frågorna i Sverige. När ni tillsammans med miljöpartisterna styr, då ökar utsläppen. Vill vi verkligen ha den utvecklingen i hela EU? Det vill inte jag i alla fall. Och du pratar om de stora företagen. Det är ingen hemlighet att SSU hatar stora företag, men ska man få dem att släppa ut mindre, då måste ju mer vara elektrifierat. Ska vi få lastbilar och bilar att släppa ut mindre, då måste ju fler gå på el. Och hur ska fler gå på el om vi inte har en energipolitik som fungerar med mer kärnkraft och mer fossilfritt? Kort svar där bara. Mm. Hatar ni stora företag? Nej, det gör vi inte. Men MUF verkar ju hata storföretagen. Ni driver ju en klimatpolitik som närmast liknar dinosaurier. Ni har ingen trovärdighet i den här frågan. Vi ska byta ämne. Vi ska prata om den sociala pelaren. Om sociala rättigheter för EUs medborgare. Filip Botström, den här sociala pelaren. Bör den bli lag i EU? Ja, den sociala pelaren, det är ju en ambitionshöjning som alla medlemsländer har ställt sig bakom, som säger att varje medlemsland ska se till att verka för att öka den sociala tryggheten på arbetsmarknaden, inom socialpolitiken. Och om de sen inte gör det då? Ja, då är ju hela finess med det här att det här kommer granskas varje år, så att det blir lite skämmigt för de länderna som kom till Göteborg och faktiskt signa under den sociala pelaren. Det blir skämmigt, men inte lag. Vi kan inte straffa någon som struntar i det. Och så är det ju tyvärr på många sätt idag. Det är därför som vi socialdemokrater vill skärpa de ekonomiska sanktionerna och sätta press på de medlemsländer som inte vill leva upp till grundläggande rättigheter. Och det är också det som skiljer oss socialdemokrater mot moderaterna, som uppenbarligen inte har något problem med att vi har hundratusentals människor i Europa som jobbar och lever under slavliknande villkor. Benjamin Dosa, är det inte bra att fler länder vill öka de sociala rättigheterna för medborgarna? Och det gör ju Europa, de europeiska länderna nästan för varje år som går. Problemet med socialdemokraternas politik, det är ju att Filip verkar tro att hälften av de europeiska medborgarna är svenskar och att Sverige skulle få tycka till om allt det här. Tar vi upp de sociala frågorna, familjefrågor, föräldraledighet, A-kassa, där Sverige ligger i princip längst fram i hela Europa, då kommer ju inte vi få svensk politik. Då kommer ju andra länder tycka till om våra förhållanden. Det här är ju inte bra att vi tar upp den här typen av familje- och sociala frågor på en europeisk nivå när vi ligger allra längst fram. För att vi har inte majoritet i Bryssel och Strasbourg. Då kommer ju vi få italiensk politik i Sverige, och det tror jag inte du och jag vill ha. Kan det inte finnas en poäng i det? Att vi faktiskt kan pressas ner? Det finns en poäng, Niklas Svensson, i att vi synar den bluff som Moderata ungdomsförbundet har dragit runt i den här valrörelsen. Den sociala pelaren sätter inte tak. Den kräver inte att Sverige ska kompromissa om vår standard. Däremot så sätter den golv och kräver av länder som Polen, Ungern och Rumänien att stärka de sociala villkoren för sina medborgare. Det är det som är finessen med den sociala pelaren. Och det låter konstigt när du säger vi ska inte tumma på våra sociala frågor på A-kassan. På den svenska modellen har jag hört dig säga. Det är bara att du har ingen trovärdighet, Benjamin. Du har ju själv så sent som för ett år sedan sagt att den svenska modellen ska dödförklaras. Moderaterna har i 100 års tid varit mot varenda initiativ som har byggt på att stärka löntagares rättigheter. Så det klingar ganska falskt när du säger att du försvarar sociala rättigheter och den svenska modellen när du på hemmaplan motarbetar den.
Problemet är ju att man öppnar Pandoras box när man tar upp den här typen av frågor. Var ska gränsen vara? Hur många frågor ska Bryssel få bestämma istället för att vi ska få bestämma dem här hemma i Sverige? Mm. Jag tror att det här kommer leda till helt fel riktning. Jag tror att det här kommer förminska förtroendet och stödet för det europeiska medlemskapet också. Jag tror att det finns en känsla hos många svenskar just nu där man tycker att EU gör väldigt många bra saker. Frihandel, att vi kan få exportera fritt, att vi kan röra oss fritt i Schengen och EU. Jättebra. Men att man också börjar ta lite för mycket. Reglera vårt snus, reglera våra kräftor. Där ska EU inte finnas. Men det... Filip Botström, annan sak nu. Ja. EU-kommissionen vill höja medlemsländernas avgifter. För Sveriges del innebär det 15 miljarder kronor mer. Vad säger du om det? Ja, det är ganska puckat och ointressant för svensk sida. Det är klart att det blir en förhandlingsfråga. Men när vi vet att vi har upp mot 1000 miljarder svenska kronor varje år som försvinner i skatteflykt, i skattefusk, i fiffel. Vore det inte bättre att vi ser till att de pengarna faktiskt går tillbaka till medlemsländerna så att vi kan använda dem för att stärka klimatpolitiken, få fler människor i arbete. Stefan Löfven ska vägra betala mer. Vi ska inte betala mer så länge vi har skatteflykt på 1000 miljarder. Och vad säger du om medlemsavgiften? Jag vill vara ännu skarpare. Så. Jag tycker att Sverige borde använda sitt veto för att absolut inte höja EU-avgiften. Jag menar, vi betalar ungefär 40 miljarder som det är redan idag. Bara för att få perspektiv på saker och ting. Ungefär 23 miljarder får polisen i totalbudget varje år. Det är klart att 15 miljarder ska vi skära ner på hela poliskåren för att ha råd med den här högre avgiften. Tycker att det är väldigt skrämmande att Centerpartiet och Liberalerna redan i början av förhandlingen har gått med på den här avgiftshöjningen. Veto, säger Benjamin Dosa. Ja, jag tycker man ska vara väldigt tuff, för det är klart att man ser på EUs stora utmaning kommande åren. Vi ska rädda klimatet, höja ambitionerna. Vi ska stilla att garantera de mänskliga rättigheterna. Vi ska försvara demokratin mot de högerextrema partier som du för övrigt samarbeta med nere i EU. Ja, det kostar inte pengar. Det kräver lite civilkurage, det kräver mod och det kräver att man tar politiskt ansvar. Det kostar inte mer pengar. Tänker ni samarbeta med de högerextrema partierna i Bryssel? Alltså i Bryssel samarbetar ju alla med alla. Så att Filip Botströms partikamrater sitter med både vänsterextrema och högerextrema i samma utskott och diskuterar och planerar. Så det här är ju bara, det här tycker jag också är lite frustrerande. Socialdemokraterna har ju drivit hela sin valkampanj på att bara mopsa upp sig och hitta på att det finns, att de kan sätta stopp för någon slags högerextrem våg som finns i Europa. Det är precis som i riksdagsvalet. Man har försökt brunsmeta och SD-kleta varenda parti som inte håller med Socialdemokraterna till punkt och pricka. Jag har faktiskt inte hört ett enda konkret förslag i hela den här Europavalrörelsen från Socialdemokraterna. Ni ska få chansen att ge oss konkreta förslag nu, eller tittarna, de som ännu inte har bestämt sig. Om du får bestämma nere i Bryssel, vad blir din första åtgärd? Ja, men jag skulle verkligen vilja garantera att inte bara vi i Sverige, att medborgarna är här, utan också kvinnor, unga tjejer i Polen, i Spanien, på Irland garanteras mänskliga rättigheter, rätten att bestämma över sin egen kropp. Abortfrågan är en sån fråga som verkligen har seglat upp nu de sista veckorna, inte minst på grund av Kristdemokraternas medeltida syn på kvinnor och på mänskliga rättigheter. Det är kanske det viktigaste, beslutet att se till att varje ung tjej som växer upp i Europa garanteras rätten till sin egen kropp. Benjamin Dosa, om du får ta över som EU-kommissionens ordförande efter Jean-Claude Juncker. Ja, jag är toppkandidaten. Nej, men jag skulle krossa kriminaliteten och krossa den gränsöverskridande kriminaliteten. Jag tror att Europol behöver mer resurser. Det är ungefär 400 anställda där. De skulle kunna 4- och 5-dubblas, tror jag. Se till att de internationella stöldligor som varje dag kommer till Sverige, ungefär 50-60% av alla inbrott sker av internationella stöldligor. Så att jag skulle vilja krossa de brotten som kommer till Sverige. Benjamin Dosa, Filip Botström. Valrörelsen är slut. Den är över. Snart öppnar vallokalerna. Stort tack för att ni kom hit och deltog i den sista ungdomsdebatten i den här valrörelsen. Alldeles strax möter ni företrädare för tre olika partier. Tre lite mindre partier. Jag har bjudit hit Vändpunkt, Piratpartiet och Medborgerlig Samling. Så stanna kvar. Jag har valt den här fina mössan därför att kärnkraft är inte lösningen på den klimatkris vi är i. Vi behöver mer av förnybar energi, inte mer av gammal teknik.
Därför att tågen och spåren är en del av lösningen. Vi behöver investera mer i tåg och spår så att tågen går snabbare och så att det blir enklare att boka. Den enskilt viktigaste frågan är två. Det handlar om klimatet och demokratin. Vi måste minska utsläppen av växthusgaser och vi måste försvara, främja och förankra vår demokrati och stå upp för mänskliga rättigheter. Om man vill ha en kämpe i parlamentet som aldrig viker av från vägen utan har ett stadigt fokus på just klimat, miljö, demokrati och mänskliga rättigheter, då ska man sända mig till EU-parlamentet. Jag har tagit med mig ett pass och det är för att europeiska pass ger ju en fantastisk frihet. Men jag tycker att vi måste stoppa den fria rörligheten för kriminella. Det viktigaste är att vi bättre bekämpar kriminella och även terrorister på europeisk nivå. Jag menar att vi behöver stoppa den fria rörligheten för kriminella och terrorister genom att stärka polissamarbetet, dela mer information mellan våra länder och också skapa möjligheter att kunna utvisa personer som begår brott i Sverige. Jag vill till Europaparlamentet för jag brinner mer än någon annan för att bekämpa kriminalitet och terrorism. Och det behövs för att vi ska kunna öka tryggheten i Sverige och Europa. Ja, vi har lämnat debattstudion och är tillbaka i studio 1 på Kungsholmen i Stockholm. Ni tittar på Expressens och DITVs uppesittarkväll så här kvällen före valdagen. Och tre nya gäster har tagit plats i min soffa. Varmt välkomna hit säger jag till först Carl Schlyter, partiledare för Vändpunkt. Tack. Välkommen också till Mattias Bjernemalm, EU-kandidat för Piratpartiet. Och välkommen Fredrik Sander, EU-kandidat för partiet Medborgerlig Samling. Tack så mycket. Carl Schlyter, hur vill du och ditt parti förändra EU? Ja, den första och viktigaste frågan är ju att alla säger att utsläppen ska minska, men i Sverige ökar de ju nu på sista tiden. Och så ökar klyftorna också. Så EU är designat för att öka handeln, öka tillväxten, öka produktionen, för det är ju den traditionella bristen vi har haft. Brist på att kunna omvandla naturresurser till prylar, onödiga som nödvändiga. Men nu står ju EU inför en ny utmaning. Nu kan vi tillverka mer än vad vi någonsin kan behöva. Det viktiga är nu att fördela någorlunda rättvist. Men att sätta resursförbrukning som mål för ekonomin. Så EUs mål ska vara att minska resursförbrukningen, minska klyftorna. Och då måste man reglera bankerna. Så att de inte då hela tiden ökar skulderna, för då måste ju de betala, så då kan man bara betala med det om hela tiden ekonomin och produktionen ökar. Och det är gamla tidens mål. Så att det är väl det stora. Sen har vi en del förslag också när det gäller till exempel jämställdhet, som många inte vet om. Det är 47% större risk att en kvinna dör i en bilkrock, därför att alla tester är utformade med manliga krockskadock till exempel. Så att det finns många saker som man glömmer bort i den vanliga. Du ska få komma tillbaka till flera. Tillbaka. Mattias Bjernemalm, vilka frågor tänker du och Piratpartiet driva om det är så att du kommer in i parlamentet? Ja, vi kommer ju driva dem oavsett eftersom våra tyska och tjeckiska kollegor kommer in. Så vi kommer ju jobba med dem där nere. Och den viktigaste frågan, i min ungdom så skapades, när jag var yngre, skapades internet. Vilket är den absolut största förändringen för frihet och demokrati. Alla människor kan komma till tals, prata direkt med varandra och sen dess har det bara blivit bättre och bättre. Du kan sitta och göra en webb-tv så här med ganska små resurser, når ut till hur många människor som helst. Vi når ut och fler människor kan kommunicera direkt med varandra. Behöver inte gå igenom ett par nyckelaktörer som kontrollerar flödet av information. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt, men det hotas av gamla aktörer som vill begränsa och inskränka det fria nätet. Väldigt ofta på grund av upphovsrättsindustrins idé om att de ska kunna kontrollera hur information sprids. Jag vill använda EU som en plattform som garanterar våra digitala rättigheter. Fredrik Sander.
Vad vill Medborgerlig Samling göra i Bryssel? Ja, det enskilt viktigaste är att komma till rätta med denna ständiga marsch mot allt mer makt till Bryssel, allt större maktkoncentration till politikerna och tjänstemännen i Bryssel. Och sättet för oss då att komma åt det här, det är ju att på plats i parlamentet bearbeta och motarbeta förslag som innebär att frågor som vi anser ska behandlas på nationell nivå lyfts till EU-nivå och rösta nej i de frågorna. Du vill egentligen i förlängningen att Europaparlamentet läggs ner eller försvinner? I den modell som vi vill se framför oss eller som vi ser framför oss så kommer Europaparlamentet i slutändan inte ha en funktion, utan då lägger man ner Europaparlamentet. Skulle era tre partier ha något att samarbeta om nere i Bryssel, Carl Schlyter? Ja, jag har ju varit EU-parlamentariker när Piraterna satt där och jag tycker vi samarbetar jättebra. Jag tycker de har en väldigt bra samarbetspartner, särskilt just frihet på nätet-frågorna. Så att de har jag en vana av att samarbeta med. Medborgerlig Samling då? Har du något att... Jag känner inte dem särskilt väl. Jag var inbjuden på ett möte där vi också pratade om liknande saker. Och då, jag tror att vi tycker olika rätt många frågor, men i EU-parlamentet är det ju så att där samarbetar man ju varje enskild fråga med folk som vill samma sak i just den frågan. Så att annars får man inga resultat. Så det är det viktiga där. Mattias Bjernemalm, i EU-valet 2009, ja, då fick Piratpartiet 7,1%. 5 år senare åkte ni ur och enligt de senaste opinionsmätningarna finns ni knappt i Sverige. Vilken är din förklaring till att det inte går bättre? Oj, hade vi 15 minuter? Du får en. jag tror inte jag kan svara på en minut. Men så här är det. Vi åkte ut 2014 på grund av till stor del för att våra frågor inte var lika mycket på tapeten som 2009. Alltså 2009 hade vi en enorm draghjälp av The Pirate Bay-rättegången som lyfte digitala frihetsfrågor upp på agendan. Så att TV visade hela tiden. 2014 så var vi lite överskuggade av riksdagsvalet samma höst. Och vi fick inte riktigt det drivet som vi behövde. Så vi landade på 2,2 halvvägs till ett mandat och åkte ut. Och nu då när vi inte sitter i parlamentet så finns det en uppförsbacke som alla partier utanför parlamentet känner att bli inbjudna till debatt och liknande. Det här är en av få gångerna där vi faktiskt tas med. Så att det är klart att man kämpar uppförsbacke. Å andra sidan, många av våra väljare är unga, får sina nyheter på YouTube och andra ställen. Och jag är inte säker på att de syns i mätningarna fullt ut. Fredrik Sand, er slogan lyder EU för medborgare, inte byråkrater. Hur ska man uppfatta det? Hur man ska uppfatta det? Jo, vi vill ha ett EU som faktiskt människorna i de medlemsländerna gillar. Det är ett antal områden som man är helt överens om är bra att samarbeta på. Det är den inre marknaden, det är miljöområdet och det är säkerhetsområdet. Där kan vi acceptera att det finns en del byråkrater. Där kan vi då ha en överstatlighet och det här är ett område som vi också gärna ser att vi utvecklar samarbetet, gör det effektivare och fördjupar det också. Carl Schlyter, ditt viktigaste vallöfte till de som inte har bestämt sig. Varför ska man rösta på ditt parti? Därför att vi är det första parti som systemkritiskt säger att ekonomin är konstruerad för att lösa fel problem idag. Så mitt viktigaste vallöfte är att vi kommer komma ner dit och klämma åt bankerna så att de faktiskt får betala sin del av utvecklingen. Vi kommer att minska avgiften för de EU-länder som minskar klyftorna. Och vi kommer att ta pengarna från de som inte når miljömål och ge till en fond som de minskar utsläppen. Men en sak som vi också sticker ut i, det är att vi är trötta på att hela globalen sätter frihandel före alla andra mål. Handelspolitiken bestäms på EU-nivå. Och då ska vi sätta tariffer på dem som konkurrerar genom att plåga arbetare, förstöra miljön eller skita i sociala villkor. Då ska det vara en tariff. Varför ska man kunna konkurrera ut seriösa företag med oseriös produktion? Först då kan vi få en marknad som faktiskt går åt rätt håll där man försöker lösa problem istället för att skapa nya. Hur sur är du idag på ditt gamla parti, Miljöpartiet? Nej, jag är faktiskt mer koncentrerad på att ersätta sossarna. De räddade utbrända arbetare 1890. Vändpunktmål är att rädda en utbränd planet 2019. Så det är de som jag ska ersätta i första hand. Mattias Bjernemalm, dina viktigaste löften till väljarna som ännu inte har bestämt sig. Ja, jag vill dessutom dubbla. Jag skulle säga bara, rösta inte bara på oss. Gå till Piratpartiets hemsida, bli medlem, hjälp oss växa. Det vi kommer att göra är att vi kommer att samarbeta tvärpolitiskt som vi gjort de senaste 10 åren i Europaparlamentet för att bygga en allians mot framförallt mot den försök att ändra i handelsdirektivet som kommer göra att även
internetleverantörer och webbhotell riskerar att få samma skyldighet att filtrera innehåll som vi nu har gett till plattformar i upphovsrättsdirektivet under våren. Jag vill stoppa det. Jag vill se till att vi har ett parlament som är redo att stoppa det samma ögonblicket det förslaget läggs fram och istället prata om hur vi kan säkerställa människors digitala frihet. Går det fortfarande att göra någonting åt upphovsrättsdirektivet? Vi kommer att behöva jobba med den svenska implementeringen. I EU är det ganska kört. Nu har Polen visserligen tagit beslutet i domstol, så vi får se hur det går. Men i Europaparlamentet, alla de som säger att de ska fixa upphovsrättsdirektivet, de borde istället fokusera på att se till att skydda e-handelsdirektivet, för det är där nästa strid kommer att stå. Vi är väldigt glada för att ni är här. Fredrik Sander, du får ge tittarna och väljarna också nu då dina bästa argument. Varför ska man rösta på Medborgerlig Samling? Jag har två frågor jag vill driva. Det är då först och främst en ökad säkerhet för medborgarna i EUs medlemsländer. Och det ska vi göra genom att faktiskt se till att få en fungerande gränskontroll. Den yttre gränsen måste hållas tät så att vi vet vem som kommer in. Det är en oerhört viktig fråga för att på ett enkelt sätt öka säkerheten inom länderna och för att vi ska kunna få Schengen att fungera på ett bra sätt. Den andra frågan är ju frihet i vid bemärkelse, men i mer bestämd form då, eller lite mindre specifikt eller mer specifikt, så är det yttrandefriheten. Det måste vi försvara till varje gång den kommer upp och blir hotad i form av olika typer av inskränkningar. Och då är vi också inne på det som Bjärnan nämnde här. Vi måste ha ett fritt och öppet internet utan integritetskränkningar. Och det här är frågor som jag brinner hårt för. Sen finns det en gemensam sak för alla oss tre. Folk tror att om inte ett parti får 4-5% så är den rösten bortkastad. Den röst är aldrig bortkastad. Redan vid 1% så förbättrar man våra partis möjlighet att ställa upp i nästa val. Och redan vid 1% så börjar man påverka de andra partierna, förflytta dem mot våra håll. Vi vill att tittarna ska bli så kloka som möjligt inför valet imorgon. Därför bjöd vi in er till det här programmet. Och vi uppmanar förstås tittarna också att ta del av den information som finns på era hemsidor, vänd.piratpartiet och Medborgerlig Samling. Stort tack för att ni kom hit här ikväll. Alldeles strax blir det debatt. Toppkandidaterna Sara Skyttedal från Kristdemokraterna, Miljöpartiets Alice Bah Kuhnke, de står i kulisserna här redo för den sista debatten i den här valrörelsen. Alldeles strax får ni den på återseende. Jag har tagit en ratt med mig och för mig är det här en viktig symbol för det jag tycker är roligast här i livet när jag är ledig, och det är att köra rallytävling. Sporten betyder mycket för mig. Det är mitt sätt att koppla av. Det är mitt sätt att släppa politiken och kunna fokusera på något helt annat. Och samtidigt är det ett väldigt bra sätt att bränna av lite adrenalin och köra en tävling. Den absolut viktigaste EU-frågan är självbestämmande rätten för Sverige. Vi ska inte släppa över mer av våran bestämmande rätt till Bryssel. Vi ska tvärtom försöka ta tillbaka självbestämmande rätt till Sverige och minska deras budget. Vi betalar alldeles för mycket för det. Mig som har skickat till EU för att jag är en helt vanlig arbetarkille. Som haft ett helt vanligt arbete i hela mitt liv och har arbetslivserfarenheten med mig in i arbetet jag gör där nere. Vi har bara en kvart på oss. Vad ska vi göra? Men vi kan göra vad som helst. Vi kan ha intressanta debatter, vi kan ha porträtt. Ska vi ha störiga och lite så här... Jag tycker att vi tyvärr bara har sparkat uppåt. Fuck you till alla ni kulturmänniskor som inte har tyckt om oss. Jag stöter till hela kolonialismen, imperialismen. Hur många döda... Ser du människor så? Får jag svara här? Du vill sabotera diskussionen just nu. Nej, det finner jag undrar. Det finner inte. Men vi kan ha poesiuppläsning. Väl formar den starke med svärdet sin värld. Ja, det låter fantastiskt. Kolla in Kulturexpressen varje vecka med mig, Karin Olsson. Och mig, Jens Liljestrand. Söndagen den 26 maj är det dags för EU-val. Och är du osäker på vad du ska rösta på så kan Expressens valkompass hjälpa dig. Valkompassen är snabb och enkel och hjälper dig att jämföra dina åsikter med partiernas. Gör Expressens valkompass nu på expressen.se/valkompass. Hållbarhet, en avgörande framtidsfråga, inte bara för miljön, utan också för näringslivet.
I nya programmet Hållbarhet i DTV får du träffa näringslivstoppar som ger sin syn på utmaningarna och möjligheterna. En stor del av framtiden är ju just att mycket plast kan ersättas med papper rakt av. De goda nyheterna är att konsumenten idag är mer informerad än någonsin har varit tidigare om hur produkten verkligen fungerar. Dessutom så får du följa med runt om i landet på spännande reportage. Missa inte DTV Hållbarhet med mig, Alexandra Lettefors. Välkomna tillbaka till Expressens och DTVs uppesitta kväll och till den allra sista debatten i den här valrörelsen. Vi sänder från Studio 3 på Kungsholmen i Stockholm och jag säger nu varmt välkomna till Kristdemokraternas toppkandidat Sara Skyttedal och till Miljöpartiets toppkandidat Alice Bah Kuhnke. Tack så mycket. Hur trötta är ni, Sara? Jag har liksom klistrat fast leendet här uppe. Det har inte blivit mycket sant senaste veckan, va? Inte så jättemycket. Alice Bah, hur trött är du? Jag måste, här är vi överens. Ja, ni är överens, ja, i den vi är överens i den frågan. Vi gissar att det är den enda frågan ni är överens om i den här debatten. Kanske någon mer, men man vet aldrig. Hur har valrörelsen varit då, Alice? Ja, men oerhört intensiv. Och den körde upp väldigt snabbt från 0 till 100, tycker jag. Så mycket, helt enkelt, om man som toppkandidat. Många intervjuer, många debatter, många resor. Vad säger du om valrörelsen? Alltså jag håller med om det också. Det här funkar ju inte om vi ska hålla på så här. Nej, men det är ju, jag tror att många väljare har känt att de fått väldigt mycket information nu på slutet. När det liksom inte har varit så jättemycket debatt och så för några månader sedan. Men nu så finns men det finns fortfarande några där ute som är osäkra. Och de ska nu få era bästa argument. Vi ska dra igång den här debatten. Sara Skyttedal, vad är det sämsta med Miljöpartiets EU-politik? Ja du, det skulle jag nog säga är att den saknar realism. Och inom alla de tre ämnen som vi ska prata ikväll, budgetpolitiken, klimatpolitiken, migrationspolitiken, så saknas det koppling till verkliga förutsättningar. Och det är ingen som tvivlar på att Miljöpartiet har hjärtat. Men man måste också ha både hjärta och hjärna. En orealistiska Alice Bah Kuhnke. Nej. Det enda som är orealistiskt, det är ju att vi ska klara av att hålla den globala uppvärmningen under 2 grader om man inte bedriver vår politik. Det är orealistiskt. Vad är det sämsta med Sara Skyttedals EU-politik? De utmaningar vi står inför, de kräver en politik som bottnar i medmänsklighet, i empati och i ett stort ansvarstagande för våra barns framtid. Och jag ser väldigt lite av den politiken i den politik som Kristdemokraterna bedriver. Det finns däremot väldigt mycket av den i vår politik. Vi ser ju det som vår plikt som miljöpartister att vi måste kämpa för mänskliga rättigheter och för att våra barn och barnbarn ska ha en framtid. Ja, nej, men jag sa ju det. Det är ingen som tvivlar på att ni har hjärta. Men man måste ha både hjärta och hjärna för att få politiken att fungera. Det är svårt. Och säga att ni inte är medmänskliga. Det är klart att vi är det. Men vi måste ha ett system som fungerar. Man tar migrationspolitiken till exempel. Vi ska ha en human migrationspolitik. Men det måste också funka. Vi kan inte skicka oss tillbaka till situationen 2015 igen till exempel. Vi ska vidare och jag undrar medlemsavgiften. EU-kommissionen vill höja medlemsländernas avgifter och för Sverige handlar det om drygt 15 miljarder om året. Sara Skyttedal, varför är det orimligt? Därför att det finns ingen befolkning i Europa som betalar lika mycket netto per capita som Sverige. Så svenska betalar mer än någon annan. Vi får betala mycket och få tillbaka mindre än något annat land per invånare. Därför ska inte vi betala ännu mer. Det är alltså 15 miljarder mer. Det är sånt vi behöver för att lösa vårdkrisen i Sverige. Se till att vi får ett fungerande rättsväsende. Det skulle äta upp hela Sveriges reformutrymme. Vi måste prioritera i EU-budgeten. Och där är Miljöpartiet svaret skyldig eftersom man inte har gjort några prioriteringar. Man säger mer åt allt och alla. Men vad är det ni egentligen ska
satsa mindre på för att få er budget att gå ihop? Det var bra att du frågar, för vi är ju den enda gruppen som faktiskt har arbetat fram en hel handlingsplan för hur vi ska få ihop budgeten. För vi vill ju inte att svenska skattebetalare ska betala mer. Däremot så har vi då lagt fram en tydlig politik för hur vi ska prioritera inom den budget, de budgetramar som finns. Den heter en Green New Deal för EU. Och det handlar ju om allt ifrån att vi vill investera hälften, minst hälften av EUs flerårsbudget i klimatpolitik, i klimatåtgärder. Vi vill också få in intäkter som behövs när Storbritannien lämnar, till exempel genom att stoppa de fossila subventionerna. Och vi vill skärpa kraven i utsläppshandeln så att det också bringar intäkter. Så vi har en hel rad med verktyg för att se till att budgeten går ihop. Men det är inte någonting ni vill spara på. Vi vill ju till exempel effektivisera regionstödet så vi inte skjutsar iväg massa av Sveriges pengar till EU-kolossen och byråkratin för sen sippras ner till andra rika länder. Vårt regionstöd tycker vi ska gå till de fattigaste länderna. Vi kan sköta vår regionpolitik i Sverige. Det skulle kunna spara enorma resurser. Men ni vill liksom varken liksom minska på regionstödet. Ni vill att hälften av budgeten ska gå till klimat. Vi vill också att mer ska gå till klimat. Men jag hör väldigt lite av vad det konkret är egentligen som ska bli mindre ifall inte svenskarna ska betala mer. För det finns låter det någonting du vill skära bort? Nej, vi vill att vi ska behålla budgeten i de ramar som nu finns. Utan tvärtom så vill vi få in fler intäkter. Det är vi måna om. Så mer skatter och Ja, intäkter från utsläppshandeln. Idag ger vi ju bort många utsläppsrätter och vi ser att där kan vi inbringa mycket pengar. Och dessutom så ser vi att de regionala stöden och inte minst jordbruksstödet kommer vara än viktigare framöver. Så vi ser att svenska bönder behöver fortsatt stöd för att kunna ställa om sina jordbruk och bevara och arbeta med den biologiska mångfalden. Vi ska tala lite om sociala rättigheter också nu. Bland annat om rättvisa villkor, jämställdhet, social trygghet. Det handlar den sociala pelaren. Vad är problemet med det, Sara Skyttedal? Den sociala pelaren, den rör ju massa saker som är bra. Det handlar om jämställdhet mellan män och kvinnor. Det handlar om att man ska rättvisa löner, en bra barnomsorg. Men problemet är när man sätter mål i de här områdena på EU-nivå, ja, då skapar man också en legitimitet att överstatligt reglera den. Och det är det som vi ser nu, att EU-politiker runt om i Europa har ambitionen. Man säger från EU-kommissionens sida att man vill följa upp alla den sociala pelarens principer med bindande lagstiftning. Och på det sättet så har vi gett EU makten över stora delar av den svenska välfärden. Och där har ju också Miljöpartiet varit med, precis som Socialdemokraterna röstar för ett förslag om ett överstatligt socialbidragssystem där man överväger att vi ska gemensamt finansiera det. Att skattebetalare i Sverige ska vara med och finansiera bidrag som ska gå till länder som Polen, Rumänien, Italien. Alice Bakunke, borde den här sociala pelaren bli lag inom EU? Definitivt inte. Socialpolitiken, den ska man besluta om i Sveriges riksdag på hemmaplan. Men det som däremot är ett måste, det är att vi faktiskt gör något åt de 118 miljoner människorna som lever på eller under fattigdomsgränsen i EU. Fattigdomen kommer drabba oss alla till syvende och sist. Och just därför så behöver vi investera i socialpolitik. Investera i botten som kommer göra att vi inte behöver i samma utsträckning behöver se att människor tvingas tigga runt om på våra gator i Sverige till exempel. Men varför ska svenska skattebetalare betala för andra länders misslyckade välfärdssystem? Alltså ifall vi tillåter EU att våra skattebetalare, alltså svenska skattebetalare, ska gå in och betala för bidrag som går till italienare och spanjorer och rumäner. Då ger man inte incitament för de här länderna att själva styra upp sina välfärdssystem. Det är ju helt fel att lösa det här överstatligt. Men Sara Skyttedal, EU-samarbetet fungerar ju just så och har gjort det i alla tider. Nej, det har det inte. Och jag vill absolut inte att det ska börja göra så. Vi ska inte ge våra pengar till ett bidragssystem i andra länder. EU-systemet och vår gemenskap fungerar ju så att vi tar oss an gemensamma utmaningar tillsammans. Och vi ska också stärkas tillsammans. Så det är ju hela tiden så att några länder ger mer medan andra länder får mer. Men till grunden handlar det om, och det är ju någonting som vi alla vet, att om vi höjer lägsta nivån, då lönar det sig för alla. Fattigdom är också dåligt för alla. Det tycker jag med. Men grejen att EU i sig, det är ju ett bot mot fattigdom. Efter att EU, de här tidigare sovjetstaterna i östra Europa gick med i EU, så har deras välfärd ökat enormt. Och det är ju inte för en massa bidragssystem utan tillgång till handel, den inre marknaden. EU i sig är ett välståndsprojekt. Men bidragssystem på EU-nivå, det kommer bara utarma våra resurser och se till att skapa en europeisk superstat. Migrationspolitiken nu då, Alice Bakunke, hur vill du förhindra att fler människor dör på Medelhavet?
Vi behöver se till att vi får lagliga vägar på plats. Det är fler människor på flykt än någonsin. Och EU är den rikaste delen i världen och Sverige är ett av de rikaste länderna i EU. Och det betyder att vi har ett enormt ansvar att arbeta för att alla tar ett gemensamt ansvar. Så lagliga vägar är det första. Lagliga vägar, vad betyder det? Alltså vägar in i Europa. Ja, det betyder att man då ska kunna ansöka om inresetillstånd på en ambassad eller ett konsulat och slippa sätta sig själv och sin familj i en gummibåt och riskera att dö på Medelhavet. Det är helt centralt att vi får det på plats. Och sen så vill vi ju också att vi avbryter de avtal som vi har med Turkiet och Libyen där vi vet att människor utsätts för grova övergrepp hela tiden och det kommer löpande rapporter om detta. Det är ovärdigt. Sara Skyttedal, lagliga vägar in. Håller du med om att vi behöver sådana? Alltså jag håller med om att det är svårt att få ihop migrationspolitiken. Det kommer vara viktigt att vi försöker göra det på EU-nivå för att vi ska få en human flyktingpolitik. Men de förslag som ni föreslår, att man ska kunna söka visum på ambassader, att man ska riva upp Turkietavtalet och Libyenavtalet. Det är saker som jag förstår utifrån liksom känslomässiga argument att man kan känna. Men vi måste också se vad konsekvenserna skulle vara det. Då skulle vi vara i en situation där vi skulle vara värre än 2015 ifall man skulle kunna söka visum på ambassader. Det är så många människor så det inte skulle vara humant att ta emot dem på ett hållbart sätt. Det är väldigt bra att du säger så, för det här gör ju så tydligt hur vi är lagda och på vilket sätt vi ser politiken som verktyg. Jag anpassar inte mina idéer efter andras begränsningar, utan politiken är ju möjligheternas konst. Vi kan ju om vi vill, och jag tror därför att det är helt centralt att vi får människor till Bryssel som verkligen vill något, som kan få med sig fler människor och fler länder på att skapa en bättre värld. Vi måste ju tro på det. Det handlar ju om våra barn och barnbarns framtid. Ska vi då börja anpassa den och säga när det kommer ändå gå åt helvete, eller ska vi försöka? Men du ser inga risker för att vi hamnar i 2015 igen, som Sara Skyttedal säger? Jag ser stora risker att det kan bli, att det inte kan gå bra. Just som 2015 tror jag tyvärr, eller det tror jag lyckligtvis inte att det behöver bli så illa igen. Därför att vi är ju fler länder idag som är rustade. Men det kommer bli oerhört tufft. Alltså skulle vi riva upp båda de här två avtalen och införa möjligheten att söka visum, då skulle det vara värre än 2015. Det skulle vara ett tryck som skulle sätta sån press på våra välfärdssystem. Det skulle få dem att kollapsa. Det funkar inte. Jag fattar man verkligen i Sara Skyttedal. Ja, det finns ingen koppling. Och du är helt uppenbart, jag håller helt med dig. Det är en väldigt tydlig situation här och en skillnad mellan oss. Jag tycker att politiken ska anpassa sig till verkligheten. Vi ska ha våra värderingar på plats, vad vi tycker är viktigt, men vi kan inte trolla. Vi är politiker, vi måste förhålla oss till den verklighet som råder. Vi är inte magiker. Nej, men vi kan ju vara olika sorters politiker. Vi kan vara politiker som investerar i människors känsla av framtidstro och hopp. Och så kan vi vara politiker som investerar i människors rädslor. Är det det Sara Skyttedal gör, menar du? Ja, jag tycker det. Att hon begränsar sin förmåga och lägger den som en grundförutsättning för människors idéer om vad världen skulle kunna vara. Jag tar människors oro på allvar. Det finns skäl att göra det eftersom det är en situation som inte ser ut att vara hållbar. Men jag gör ju det genom att visa handlingskraft, föreslå att vi ska lösa situationen med satsningar på Frontex, på den yttre gränskontrollen för att stoppa döden på Medelhavet och stoppar människosmugglingen. Det är ett sätt att få ett mer humant mottagande. Fast människor, barn dör just nu och fler barn kommer att dö. Och varför ska inte vi då, de rikaste i hela världen, ta vårt ansvar och göra så mycket vi kan istället för att begränsa oss? Sara Skyttedal, det har handlat en hel del nu i slutskedet av valrörelsen om Kristdemokraternas abortpolitik, om hur Lars Adaktusson har röstat i Europaparlamentet. Många har i kvällens långa sändning här i Expressen TV och DI-TV också tagit upp det här och nämnt det, att det finns finns oklarheter i er abortpolitik. På vilket sätt, Sara Skyttedal, för att klara ut det här en gång för alla, kommer du att rösta annorlunda i Europaparlamentet jämfört med din partikamrat Lars Adaktusson? Okej, låt oss gå igenom det här då, från början till slut. Kristdemokraterna har stått bakom svensk abortlagstiftning i flera decennier. Kristdemokraterna vill inte ha någon överstatlig abortpolitik. Det vill inte något svenskt riksdagsparti, vad jag vet. Och därför så är vi ju i grunden överens om att det här ska inte upp och kompromissas med länder som Irland, Malta och Polen. Men sen när det gäller vissa punkter så har jag också gett besked om att jag har tänkt att
rösta annorlunda än vad Lars Adaktusson har gjort. Framförallt när det gäller hur EU tar ställning gentemot omvärlden. Det jag tycker att inom ramen för biståndspolitiken och utrikespolitiken så kan vi göra mer. Vi ska säga att Lars Adaktusson var inbjuden hit ikväll. Han tackade först ja, och för två dygn sedan så drog han sig ur den här debatten. Är du nöjd med svaren du får ifrån Sara Skyttedal när det gäller abortpolitiken? Det som oroar mig är ju Kristdemokraterna som parti. Alltså Lars Adaktusson är inte vem som helst. Han har näst mest makt. Han har mer makt än Sara Skyttedal har i Kristdemokraterna. Han är andre vice ordförande. Och när en andre vice ordförande trycker fel, eller hur nu ursäkten ser ut, 22 gånger och med tydlighet har slagit sig i lag med ultrakonservativa krafter med en kvinnosyn som inte är värdig, då har man djupa problem som man behöver ta i tur. Man tryckte alltså, kanske inte fel 22 nej, gånger. I de flesta av de här fallen så handlar det om att man trycker på att det här ska vara någonting vi beslutar på nationell nivå. För det finns bara två principer. Antingen så håller vi det här på nationell nivå, eller så lyfter vi upp det på europeiskt. Och då måste man vara beredd att kompromissa med den svenska lagstiftningen, med länder som har en helt annan syn. Och det vill inte vi. Det är det handlar om i grunden. Och jag tycker att den här debatten, det visar så tydligt vad det handlar om. Nämligen att andra partier är väldigt nervösa inför morgondagen. Tror du att diskussionen har skadat över att Kristdemokraternas framgångar, om man använder sig av den här typen av svepskäl och dimridåer, trots att man mycket väl vet var vi står. Att vi har stått bakom svensk abortlagstiftning i över 3 decennier. Tror du att den här diskussionen skadar Kristdemokraterna? Jag tror att väljarna ser precis vad det är. Ett desperat försök att stjäla fokus. Vi ska avsluta med era viktigaste löfte till väljarna. Alice Bah Kuhnke, de som ännu inte har bestämt sig, varför ska de rösta på Miljöpartiet imorgon? Ja, men därför att jag och de andra miljöpartisterna kommer tillsammans med den gröna gruppen göra allt vi kan och ha ett otroligt fokus på klimatet och på mänskliga rättigheter och utöva motstånd mot alla nationalister och högerextremister. Sara Skyttedal, ditt viktigaste löfte? Är att jag kommer kämpa för ett EU som är lagom. Och ett lagom EU, det tar itu med de problem som EU ska jobba med. Att ta itu med miljö- och klimatfrågorna. Att se till att vi jobbar mot terrorism och internationell brottslighet. Men jag ger också ett löfte att jag kommer stoppa lagstiftning som kommer på fel områden. När vi ser att välfärdsfrågorna kommer upp alldeles för mycket på EU-nivå. Jag tycker att vi är på väg att stoppa eller att avskaffa vårt självbestämmande inom något av de viktigaste. Våra välfärdssystem, vår rätt att bestämma över våra skatter. Och här kommer jag inte bara göra massa saker, jag kommer stoppa massa dumheter. Tro det eller ej, men det här var den sista debatten i valrörelsen innan vallokalerna öppnar. Stort tack för att ni kom hit. Alice Bah Kuhnke, Sara Skyttedal, jag önskar er en trevlig kväll. Tack. Och en bra morgondag och sen en massa god sömn efter det. Tack detsamma. Det här programmet, det fortsätter en stund till, det är inte alls slut. Vi hänger i en kvart till ungefär i studion. Sitter nämligen statsvetaren Stig-Björn Ljunggren, tidigare partiledarna Gudrun Schyman och Maria Leissner. Ni träffar dem om ett par minuter, så stanna kvar. Jag har valt att fokuseras tillsammans med den svenska flaggan, och det är för att jag tycker att det är viktigt att vi tar det bästa från Sverige med oss till Europa. Sverige har väldigt mycket där vi kan göra skillnad i Europa. Sverige behöver Europa, men Europa behöver Sverige. Det absolut viktigaste i det kommande valet, det är att sätta EUs medborgare främst. Att se till att vi jobbar för fler jobb, ökat välstånd, en grön tillväxt, så att alla EUs medborgare får det bättre. Det är så vi bygger ett starkt EU tillsammans. Jag vill ta plats i Europaparlamentet tillsammans med många fler socialdemokrater. För det är viktigt för oss att stå upp för de demokratiska rättigheterna, att driva på för fler jobb i EU och inte minst att ta täten i klimatpolitiken och visa att vi har höga klimatambitioner. Mm.
också titta på senaste nytt med mig och Ylva. Vi ska direkt nu till Daniel, alltså ute på Åland. Det har varit en tuff dag åt båda hållen. Just nu har läget lugnat ner sig lite, skulle jag vilja säga. Nu är det min tur att prata, Jimmie Åkesson. Hör du, vänta nu. Vänta nu. Vi får sporten nu då, Stina. Ja, det här är sjukt. Börsrådet är tillbaka, nu i ny skepnad. Och börsarna bara krackelerade. Det är väldigt bra köpläge. Börsrådet är Dagens Industris populära tv-magasin där vi varje fredag får träffa några av Sveriges absolut bästa förvaltare. Som ger sina aktietips samtidigt som vi diskuterar lite aktuella teman. Handelskrigen, vad händer med Brexit? Välkomna till Börsrådet. I Daytel. Du har väl inte missat Expressen TVs privatekonomiska magasin Dina pengar. Varje vecka tar vi frågorna som rör din plånbok. Det finns väldigt mycket pengar ute i marknaden. Ja, det är klart det är unikt. Det har aldrig hänt förut. Det här är ju en marknad fylld med risker för konsumenter. Vi sammanfattar det viktigaste som händer. God kväll, det är primetime här i Expressen TV. Alldeles strax så fortsätter Bara politik med uppesittarkväll inför EU-valet. Men först så ska ni få en kort nyhetsuppdatering. Och vi börjar med att en polis i Karlstad har blivit biten i handen när han skulle kontrollera en man nu under lördagen. Polisen fick uppsöka akuten för sina skador. Den här händelsen inträffade vid 15-tiden idag när ordningsvakter kallade in en polispatrull då en man misstänktes för skadegörelse. När patrullen då skulle kontrollera den här mannen så svarade han med att bita en av poliserna. Mannen som är i 40-årsåldern greps och är nu misstänkt för våld mot tjänsteman. Och Kanada besegrade Tjeckien i hockey-VMs semifinal idag. Redan efter 5 minuter så tog laget ledningen genom Mark Stone och satte därmed ribban för resten av matchen som då slutade 5-1. I final väntar nu turnerings stora överraskning Finland som tidigare under lördagen slog ut stjärnspäckade Ryssland med 1-0. Och tidigare veckan så slog de ju även ut 3 kronor ur hockey-VM. De här 2 lagen som nu står i final imorgon, de har redan i början av turneringen mötts och den gången så vann Finland med 3-1. Och på du.se kan ni just nu läsa en intervju med Hans Blix som är tidigare generalsekreterare för FNs atomenergiorgan. Han säger där bland annat att USA ökar sin press mot Iran för att hindra att landet blir en ekonomisk stormakt i Mellanöstern. För ett år sedan så drog ju USA sig ur det avtal som ska begränsa Irans möjligheter att utveckla kärnvapen. Det följdes av omfattande sanktioner mot landet och de senaste veckorna så har USA också påstått att Iran utgör ett militärt hot. Hans Blix är kritisk till att USA lämnat det här kärnenergiavtalet. Mer om det och hela den intervjun hittar ni på di.se. Ja, vi har bytt studio igen och lämnat debattstudion. Varmt välkomna till Expressens och DI-TVs uppesittarkväll. Om 10 timmar, då har vallokalerna öppnat och Sverige röstar. Vi ska nu ta reda på hur det går imorgon och vi ska göra det med 3 gäster. Jag säger varmt välkomna till Maria Leissner, Gudrun Schyman och Stig-Björn Ljunggren. Men vi ska faktiskt börja med min kollega Nicole Amiri. Hon är i Bryssel och jag frågar dig, hur är stämningen på gatorna i Belgien så här bara timmar innan Belgien också ska rösta?
Jo, det är mycket folk ute på gatan, vilket också såklart kan bero på att det är lördag kväll. Men bara några 100 meter härifrån, precis vid Europaparlamentet, så hålls en jazzfestival. Och det är väldigt mycket folk där på plats. Många som faktiskt är här för att helt enkelt känna av den här EU-valstjänsten inför imorgon. Många som är väldigt glada i att prata och diskutera om de här frågorna. Och så vitt jag kan känna efter så är det klimat och migration som de flesta vill prata om och som de gärna vill att politikerna ska belysa helt enkelt. Men imorgon så samlas 1300 journalister här på Europaparlamentet. Plenisalen har utrymts, alla stolar har tagits bort för att alla ska få plats. En 27 meter bred skärm kommer att visas med alla resultat och gruppledare för de olika partigrupperna i Europaparlamentet kommer att återkommande gå upp på scenen och prata och kommentera de här resultaten. Så här i Bryssel kommer det att ske en hel del. Vi kommer såklart att befinna oss på plats och rapportera under kvällen. Och tack för det, säger jag till Nicole Amiri. Hem och lägg dig nu så att du kan rapportera hela dagen imorgon. Vi följer naturligtvis spänt resultatet imorgon kväll här i Expressen TV. Ja, vi hörde om en jazzfestival i Bryssel nu på kvällen. Jean-Claude Juncker, den avgående kommissionsordföranden, kanske dansar på bordet. Vad tror du, Maria Leissner? Det gör han säkert. Det gör han säkert. Vad säger ni om den här valrörelsen? Hur har den varit, Gudrun Schyman? Ja, jag tycker att den har varit intellektuellt undermålig. På vilket sätt? Jag tycker att det pratas en massa saker som inte har med saker att göra. Jag tycker att man tar upp olika enskildheter, till exempel kärnkraften som har debatterats i många olika forum som inte har med saken att göra. Det är andra frågor, man pratar om arbetsmarknaden, det gjorde ni nyss här såg jag, där det finns påståenden om att det skulle innebära att vi får minska ner vår välfärd och sådär. Det är ju inte sanningar, det finns så mycket osanningar som sägs utan att det får några konsekvenser. Och sen tycker jag ju att hela... Alltså det politiska läget, vi ser ju nu hur allting förskjuts till höger ut och nationalism och populism och rasism, och vi ser kvinnors rätt attackeras. Det syns ju tydligt i många länder. Vi ser hur civilsamhällets organisationer attackeras. Och det är en förändring utav demokratin så som vi är vana vid den. Och det här är ju djupgående, stora, väldigt allvarliga frågor. Vi ska återkomma till jag tycker inte att man har tagit in det. Man pratar på som om ingenting hade hänt. Till det kommer klimatkrisen och det sätter ju hela dagordningen ur spel egentligen. Stig-Björn Ljunggren, har Gudrun Schyman fog för sin besvikelse? Nej, det tycker jag inte. Klimat är väl det som har diskuterats. Alla jag har träffat, i stort sett, som har politiker i kampanjen, så att exempelvis förtvivlade moderater som säger, väljarna vill prata klimat med oss. Så att det tror jag att det är. Sen tycker jag att det var rätt sakligt ändå. Det var low key, men det här är inte den största grejen som folk har under naglarna nu, va? Men lyssnar man faktiskt på, det är en del käbbel, men det finns en hel del saklighet och det verkar också som väljarna blir lite mer orienterade. Och istället för att diskutera för och mot EU som det var tidigare, så är det ändå sakfrågor. Maria Leissner, ska vi tro på ett ökat valdeltagande ändå? Ja, jag tycker att den här valkampanjen har varit påtaglig på ett sätt som jag inte minns att EU-valkampanjen har varit. Ni har uppe sitta kväll, har ni haft det förut? Vi hade det i höstas inför riksdagsvalet, men det är första gången i ett EU-valsammanhang. Men alltså det är överallt diskussioner och man påminns och var är röstkortet och du kan förhandsrösta och sådär. Jag tycker det är jättekul att se. Och också hur det har speglats i svensk press, vilket har varit ganska dåligt med tidigare. Vad som händer i andra länder. Vi har fått följa och höra om exit polls i Nederländerna och Storbritannien och sånt där. Det är som att man har vaknat upp och begripit att det är val till EU och det är viktigt. Jag tycker det är jättekul. Gudrun Schyman, jag måste ju fråga dig. Du var tidigare partiledare för Feministiskt initiativ. Du är det inte längre.
Det ser ut som att FI inte klarar den här spärren som innebär att ni skulle få ett mandat. Ja, vad tänker du om det? Det ser ut så. Vad beror det på? Ja, av samma skäl som vi inte klarade riksdagsspärren. Det är, när hela politiken förskjuts på det här sättet som jag försökte beskriva, så väcks det också hos många en olust och en rädsla för vad det är på väg. Och då tar man gärna ett steg tillbaka, då backar man in i ett politiskt parti som man är säker på kommer in i riksdagen eller i EU-parlamentet. Och finns det anledning för er att vara självkritiska? Kunde ni ha gjort på något annat sätt för att behålla era gamla väljare? Jag tror inte vi hade kunnat gjort på något annat sätt, utan det här är ju stora rörelser i samhället som vi inte styr, så att säga. Och vi är ju fortfarande en volontär organisation. Men med det som hände 2013... eller 2014, när vi hade först EU-valet och sen riksdagsvalet. Då var det ju en våg i samhället där väldigt många kände att nu är det nog, nu räcker det här. Och det handlade om ökad rasism och sexism, och det fanns många som kom nya och som ville vara med i en rörelse, och då fanns vi där. Och då blev det naturligt att vända sig till Feministiskt initiativ. Sen har ju många andra sugits upp i andra politiska partier, och så kommer valet. Och då är det här, ja men i det här osäkra läget, nu måste vi stoppa nationalisterna, nu måste vi stoppa den här högervridningen. Eller vad man tycker att det är, konservatism och militarism. Och då vill man vara säker på att den röst jag lägger också kommer att vara representerad i parlamentet. Det är en rädsla, en osäkerhet, och då tar man ett steg tillbaka. Mm. Stig-Björn Ljunggren, vi har haft lite skandaler också här på slutet. Vi hade Sverigedemokraternas toppkandidat Peter Lundgren tafsade på en partikamrat, och det avslöjades av Expressen. Ja, det har varit stort fokus på Lars Adaktusson, att han har tryckt på fel knapp i abortfrågan i Bryssel. Hur påverkas väljarna av de här skandalerna? Inte så mycket som vi tror, tror jag. Alltså det kan tippa över lite grann. Jag tror, man pratar ju nu om någon Adaktusson-effekt, att KD kommer inte att gå så bra som de... Tror du kanske att vi kommer att se en sån? Ja, och att Moderaterna nu inte går så dåligt som de och många andra, några de har befarat och andra hoppats, va. Men det som skandalerna riskerar göra är ju att folk ger fan i det, va. I synnerhet när det är ett sånt här val som trots allt folk inte uppfattar som det absolut viktigaste. Det är hälften går att rösta ungefär. Så det är ju tecken på, och då blir ju skandalerna kan ju bli en ursäkt för att det inte går att rösta. Sen tror jag Gudrun hade rätt när hon sa att det är mycket som diskuteras som inte har med saken att göra. Men så är det ju rätt ofta i politik, inte i synnerhet som politik idag bärs fram och liksom den mediala logiken. Och då blir skandalerna, och då blir det så att säga, att säga någonting effektfullt som går till de egna väljarna mobiliserade, blir viktigare än att det här är inget statsvetenskapligt seminarium där man måste vara saklig. Men jag tror ju också att alltså, det här sättet nu med partiledardebatter och sådär, alltså det är, ni måste hitta på något annat. Alltså media, jag riktar ingen personlig anklagelse till dig. Vi har haft väldigt mycket EU-politiker i våra tv-sändningar. Ja, och det är väldigt bra. Vi var dessutom fem veckor sedan med en debatt med EU-kandidater. Jag träffar ju väldigt många människor som säger så här, jag orkar inte lyssna på det här längre. De står där och tjabblar, jag orkar inte lyssna på det. Då är den här typen bättre när man växlar mellan dem. Ja, det tycker jag är bättre. Jag tycker jag är jättebra. Det finns en fara i det där, för det är ju också så att politiker är ganska strömlinjeformade och formade utav de här talepunkterna. De är ju upplockade för att de klarar det. Ja, och så gäller det liksom att få in någon one-liner och sådär. Och det är ju väldigt sällan som människor känner så här, det var en väldigt intressant debatt. Nu fattade jag någonting här som inte jag hade förstått förut. Men debatterna är ju inte riktigt det. Debatterna tycker jag kanske inte är det viktiga, utan i det här valet så är det ju viktiga att vi måste mota den här vidriga populistiska nationalismen som hotar att förstöra hela EU-tanken och förstöra vår demokratigrunden. Och det där är ju en diskussion som, ja, den kan hända att den kommer fram i debatterna, men den kommer ju bort i kärnet. Ja, jag tycker den kommer bort. Men jag tror att människor har... Jag tror ändå att vi vet om allihopa att det är det här egentligen det handlar om när vi ska gå och rösta imorgon. Mm. Men jag tror också att det är så här att den frågan har ju inte liksom
lyfts upp på det sättet, tycker inte jag. Men Socialdemokraterna kör ju nästan bara på att Hannibal står vid portarna. Ja, men, jo, men liksom sen, vad får det för konsekvenser? Mm. Jag tänker också, det är ju också så att de här nationalistiska och partierna är ju också klimatförnekare. Mm. Och om man tittar då på den kris som vi faktiskt är i, och vilka modiga beslut och vilket omtänkande som behövs på politikens samtliga områden, inte minst ekonomin, framöver, och det måste gå ganska fort, så är det ju väldigt lite sån diskussion. När jag var ute och diskuterat, och en av frågorna rest, vad beror det på i ett sånt här läge när vi har en sån instabil samhälle, när vi lämnar det gamla politiska landskapet utan att få något nytt, vi terra incognita, va, okänd mark, vad beror det på att vi inte har någon vänster? Och ingen har svaret. Men Stigbjörn, men vi har ju inte någon höger som har några svar heller. Men folk röstar på dem. Folk röstar på dem. Ja, men de har ju inga svar. Det är ju det. Men folk röstar på de viktigaste frågorna i nästan alla länder, med undantag för, tror jag, Sverige och möjligtvis något mer, det är ju it's the economy stupid, som jag tror Clinton sa en gång i världen. Det handlar om ekonomin, det är arbetsmarknad, det är jobben, det är skatterna, det är pensionerna och så vidare. Överallt i alla länder i hela Europa så är det ekonomin folk är bekymrade över. Och då måste man i det här läget förstå att ekonomin måste förändras och stå till tjänst på ett annat sätt. Då måste den ekonomiska politiken underordnas de andra klimatpolitiska målen som är helt nödvändiga. Och det måste ju politiken se till att det gör. Det är ju inte några köksbordsfrågor detta. Gudrun Schyman, jag måste ställa frågan till Maria Leissner också. Vi har pratat om krisen för Feministiskt initiativ, att det ser mörkt ut. Ditt gamla parti, Liberalerna, ni ser ut att leva väldigt farligt inför valdagen imorgon. Vad tänker du om att det har gått som det har gått för ditt gamla parti? Det klarar sig nog, tror jag. Du tror att man tar ett mandat? Ja, jag tror att man tar ett mandat. Man kan ta två mandat? Nej, det tror jag däremot inte. Men nu är ju målet att ta ett mandat, och det tror jag att man klarar hem. Nu är klockan 9:15. Ni ska få en sista chans här nu att tala om för alla de som sitter och tvekar ifall de ska gå och rösta överhuvudtaget imorgon. Stigbjörn Ljunggren, varför är det viktigt att gå och rösta imorgon? Ja, i Grekland hade man ett ord som heter idiot. Och idiot är någon som ställer sig utanför det gemensamma. Det är väl, så det är bara att välja. Antingen är man en idiot, antingen man eller så går man, eller så är man idiot. Gudrun Schyman, varför är det viktigt? Det är väl en bra sammanfattning. Ja. Nej, men jag tycker att det är viktigt, för det finns länder där människor dör för att få gå och rösta. Vi har den möjligheten och vi ska göra det. Och särskilt i det här valet, när vi vet att både nationalister och högerextrema mobiliserar, då vill det till att vi som har en annan demokratisyn också går och röstar. Och Maria Leissner, får avsluta. Ditt bästa argument för att gå till vallokalen imorgon? Vänd Europa på rätt köl. Gå och rösta. Gå och rösta. Det säger jag också, för vi är inga idioter. Stort tack för att ni har varit med oss ikväll. Det har varit en lång kväll. Det var den sista kvällen före valdagen. Lokalerna öppnar om 7:45. Vi ses i vallokalen imorgon. God natt. Börsrådet är tillbaka, nu i ny skepnad. Och börsarna bara krackelerade. Det är väldigt bra köpläge. Börsrådet är Dagens Industris populära tv-magasin, där vi varje fredag får träffa några av Sveriges absolut bästa förvaltare. Som ger sina aktietips, samtidigt som vi diskuterar lite aktuella teman. Handelskrigen, vad händer med Brexit? Välkomna till Börsrådet. I Daytel. En avgörande framtidsfråga, inte bara för miljön utan också för näringslivet. I nya programmet Hållbarhet i DTV får du träffa näringslivstoppar som ger sin syn på utmaningarna och möjligheterna. En stor del av framtiden är ju just att mycket plast kan ersättas med
papper rakt av. De goda nyheterna är att konsumenten idag är mer informerad än någonsin har varit tidigare om hur produkten verkligen fungerar. Dessutom så får du följa med runt om i landet på spännande reportage. Missa inte DTV Hållbarhet med mig, Alexandra Lettefors. Du har väl inte missat Expressen TVs privatekonomiska magasin Dina pengar? Varje vecka tar vi upp frågorna som rör din plånbok. Det finns väldigt mycket pengar ute i marknaden. Ja, det är klart det är unikt. Det har aldrig hänt förut. Det här är ju en marknad fylld med risker för konsumenter. Vi sammanfattar det viktigaste som hänt i veckan. Våra gäster och experter ger dig verktygen att fatta kloka beslut för dina pengar. Lär man sig det, då går man in så mycket mer rustad till det där lönesamtalet. Då kommer alla på att de vill vara med och sälja. Det bör grunda att vi uppmuntrar till mer av arbete. Då handlar från liksom välkända, väletablerade företag som vi haft att göra med tidigare. Se Dina pengar 7:15, tisdagar och torsdagar eller när du vill på Expressen.se. Motor fördjupar vi oss i svensk transportnäring och ger dig det senaste från motorvärlden. Det här på bilmässan i Shanghai. Dessutom så spanar vi in nya innovationer och testkör.